Men jag hoppas att ni på distans hör och ser det här i alla fall. Och jag vill återkomma till att trycka på det här då, att vi filmar och spelar in. I den här salen kan det vara bra att veta, står kameran där borta. Det är bara för att i den här har vi en liten temporär setup. Sen i de andra salarna så sitter den ofta monterad i närheten av projektorn. Då är den lite lättare att undvika när man går in i salen. Men vill man undvika den så bör man nog hålla sig på den där sidan och smita ut genom den dörren och inte gå ut genom den dörren. Går man här så kan man synas. Och när vi kör rast och sådär så brukar vi klippa över till liten pausbild så att kommer ni fram i pausen och så syns ni inte. Det där kan ju ni på distans eller på campus såklart också dra nytta av att det här spelas in. Det är rätt så vanligt att man som student kollar igenom föreläsningen en gång till. Man kan ju på YouTube köra den i dubbel hastighet om man vill få en snabb repetition. Eller om det är något som är väldigt knepigt så kan man ju sakta ner det lite om man vill. Men det är ett rätt så bra hjälpmedel i alla fall för även för er på campus att ha de här inspelningarna. Det kan ju också hända som så att på en föreläsning så är föreläsaren sjuk eller man är hemma med sjuka barn eller någonting. Då i vissa fall så gör vi som så att vi publicerar den föreläsningen som vi hade förra året om vi upptäcker att det inte finns tid att liksom lägga in ett restpass då, istället. Så vi brukar jobba med de där föreläsningarna på lite olika sätt. Det ni ska veta på distans i alla fall det är att allt spelas in. Det kan ni vara ganska garanterade. Alla föreläsningar, alla informationspass, allting det spelas in och publiceras. Och i 99,9% av fallen så streamar vi det också live. Det kan ju vara strul med nätet till exempel som gör att vi bara kan spela in dem. Det är inte speciellt vanligt. Just idag så har jag lite problem för det trådlösa nätverket jag brukar använda verkar inte kicka igång på morgonen eller så är det överbelastat. Jag se kommentarer från er på distans. Jakob sitter ju inne och redigerar här och klipper lite olika vinklar och sådär. Han kan se de där kommentarerna. Och är det något jätteviktigt så hoppas jag att han får motionera sig lite. Enkelt. Eller skicka, du kan skicka Jakob för det här, skicka på iMessage. Så får jag frågorna den vägen. Bra, och så. Utveckla av digitala tjänster och webbprogrammerare. Varför är ni här tillsammans kan man ju fråga sig. Är det inte två olika? Speciellt i början så läser ni ganska mycket tillsammans. Men ju högre upp i årskurs 1 och sen tvåan och trean ni kommer, desto mer kommer ni att märka att innehållet skiljer sig åt. Båda utbildningarna syftar till att utbilda programmerare. Man ska bli programmerare, man ska kunna lära sig att programmera. Och därför tar vi ansatsen i det i båda utbildningarna från början och inleder där. Och då blir det naturligt att ni läser samma kurs. Det betyder också att Jakob som sitter där inne nu, jag får se bild på honom. Sen då kanske han springer in här och presenterar sig lite live. Jag och Jakob jobbar ju ganska nära varandra eftersom programmen är så lika som de är. Ni kommer också märka att i vissa fall kanske ni inte riktigt tänker på om man är webbprogrammerare eller utvecklar digitala tjänster speciellt i de första kurserna. Utan ni kan umgås över programgränserna och hjälpa varandra över programgränserna såklart. Och det kan till och med vara en styrka när ni kommer upp i lite högre årskurser eftersom kan man ju nyttja det här olikheten i att kanske köra projekt och sådär tillsammans över utbildningsgränserna. Då. Generellt sett så kan man ju säga att webbprogrammerare, ni kommer ju att fokusera lite mer mot innehåll, eller, ja, skapa webbapplikationer helt enkelt. Alltså mer fokus på den sidan. Medan driften, utveckling av driftsystem fokuserar mer på myggan, dosan. Jag kan sätta den bakom dig. Kan det hjälpa? Du är väl ändå lite. Ja, då gör vi så. Ja. Mm. Där så länge. Så, provar vi det. Det är lite ljudstörningar då. Men låt den vara öppen i alla fall. Fast det, nej, det går genom väggen.
om det skulle vara lite klickande ljud och ljudbortfall nu så kan vi i alla fall ha löst det till. Vi har en alternativ lösning på det. En mute-knapp där. Så. Jo, utveckling och drift av mjukvarusystem. Där tittar man mer åt det driftshållet. Tittar på de här bitarna med DevOps som Jakob kommer att prata mer om i ett senare skede mer. Idag så är min plan att vi går igenom de här praktikaliteterna lite. Liksom, hur funkar det att plugga? Vad ska man tänka på? Alla de här bitarna. Sen kommer vi i ett senare skede mer att titta på innehållsbitarna på webbprogrammera, utveckling och drift av mjukvarusystem. Men det gör vi separat. Det finns ingen anledning att ni sitter och lyssnar på varandra. Så jag kommer inte dra jättemycket av det idag. Men de har helt klart två helt olika profiler. Jag heter Johan Litet, som sagt. Och jag har väl jobbat här nu i 15 år ungefär. Med från början ett program som heter IT-teknikerprogrammet. Man kan säga att utveckling och drift av mjukvarusystem på sikt eller härrör från IT-teknikerprogrammet till viss del. Det finns visst arv kvar därifrån. Men de senaste 10 åren så har jag jobbat med webbprogrammerarutbildningen. Tidigare innan jag var här så pluggade jag och jag har också jobbat som systemutvecklare på ett företag som heter Intellicom eller som numera heter HMS som ligger i Halmstad där man programmerar industrirobotar. Så jag har haft ganska så här hårdvarunära programmering i det fallet. Mycket assembly och C och de bitarna. Men skolat om och tycker att det här med webben är fantastiskt roligt. Och att skapa webbapplikationer är lite min grej. Så då har det blivit att jag har hamnat här. Ni kommer att se mig i den första kursen är en grundläggande programmering där vi kommer att jobba med programmeringsspråket JavaScript. Men inte med inriktning mot webben i den första kursen utan där jobbar vi med JavaScript för att lära oss programmera i allmänhet. På samma sätt som om man skulle vilja skapa applikationer för mobiltelefoner eller datorer eller vilken programkod som helst, inte specifikt för webben i den kursen. Kanske min profilkurs kommer efter det då som är klientbaserad webbprogrammering där vi fokuserar in oss mer på att skapa webbapplikationer och det kommer ni alla att få göra. VP kommer sen att fördjupa det där så småningom men för er som läser utveckling och drift av mjukvarusystem ni får den kursen. Sen kommer ni att fokusera lite mer på drift. Jag är tvåbarnsförälder, kan vara bra att veta. För ni som själva är föräldrar vet hur det är. Ibland ringer telefonen när man står på föreläsning och det är bara att sätta sig i bilen och dra iväg till skolan och hämta sjuka barn eller något sånt här. Det kan ju inträffa. De flesta nästan som ni kommer ha nu är småbarnsföräldrar. Vi började ungefär i samma ålder och då har vi kommit upp till den åldern samtidigt. Och det gör att just det här med VAB och så vidare är säkert någonting ni kommer att, om ni inte har stött på det tidigare, kommer ni att få lära er mycket om det under utbildningen tyvärr. Det blir lite så när man har små barn. Mina går dock i skolan numera så att den värsta sjukdomstiden, peppar, verkar vara över i alla fall. Så att jag hoppas att jag inte ska behöva springa iväg allt för mycket. Ni når mig på ni kanske gick förbi våra kontor. Om ni gjorde det så såg ni var Katrin och Tina sitter. Jag sitter precis i kontoret bredvid där nästintill så att det är väldigt lätt att få tag i mig där uppe. Vill ni ha snabba svar och snabba frågor kan ni alltid nå mig via Twitter. Det är bra för då måste ni formulera er kort och jag kan inte sväva ut i svaren. Så att, det är en rätt lämplig plattform om man bara har korta frågor. Dock så kommer ni att märka, jag kommer att prata om Slack här senare. Vissa av er vet jag har redan gått med i vår Slack-kanal och det är väl det sätt vi förordar alla att kommunicera det mesta egentligen. Men jag kommer att prata lite mer om det senare. Det går också att ringa mig på det där numret. Jag och telefoner är sådär ibland att jag inte riktigt har dem på. Men nu när jag såg mitt nummer där så kom jag på att jag inte satt på den efter semestern. Men det ska jag göra i eftermiddag så att det går att ringa mig på det numret också. Det brukar inte vara så svårt att få tag i oss. Nu är det Jakob, är du vaken? Så tycker jag att, och hoppas att ljudet funkar, så ska du få sträcka på benen lite och komma in här. Ja, det hörde vi. Får du presentera dig själv, Jakob, tycker jag.
Funkar ljudet bättre när jag har den så? Ja, det verkar så. Ja. Och, då håller jag den nu. Ja, precis. Så här, högt. Så. Bra. Hej! Oj, vad många ni är. Vad härligt. Jakob Lindhoff heter jag. Ni vet ju inte hur många som sitter på distans, men ungefär nu så är det en 80 som tittar live. Det kommer tillkomma några till sen förmodligen, för det har en hel del som har registrerat om sig på våra utbildningar. Och de brukar ju inte komma på introduktionerna såklart, för de har redan varit på det här en gång. Men jag är alltså programansvarig för utveckling och drift av mjukvårdssystem. Det är en utbildning som har gått i 2 nu. Ni börjar den 3:e gången, ni som ska gå den utbildningen. Så de första kommer gå ut nu efter det här året. Och det har gått riktigt bra söktrycket på utbildningen i alla fall. Så det är väldigt roligt. Nu i år är första gången som jag har en full klass på campus. Vilket jag tycker är väldigt roligt. Så jag får träffa er lite mer. Min bakgrund. Jag pluggade egentligen en utbildning som hette. Ja, vad hette den? Informationsingenjör. Men tyckte att det var mycket roligare att pilla med datorer lite mer. Så att jag började som konsult lite och var ute på olika företag. Det hjälpte dem med deras IT-system. Och sedan var det Johan Leitet som fick in mig här på universitetet på en utbildning som heter IT-tekniker. Så den var ju mer fokuserad på drift av system, kan man väl säga. Och sedan började jag väl självmant nästan gå över mer till programmering och utveckling. Tyckte att det var väldigt intressant och roligt. Det började också för sådär 8 år sedan så också kom upp någonting som heter DevOps, där man försökte foga samman mjukvaruutvecklare och driftsidan. Vanligtvis annars så var det 2 väldigt skilda skott som jobbade inte så mycket tillsammans. Och det här DevOps är någonting som vi tyckte var väldigt intressant, och utifrån det så skapade vi det här programmet egentligen, utveckling och drift av mjukvarusystem. Så jag kommer väl mest i den utbildningen och hand om kurserna som rör kanske lite mer driftsidan. Även om ni kommer träffa på mig i många andra kurser också. Men systemadministration 1 och 2, Continuous Delivery och Configuration Management-kurser, det är där som jag har hemma mest. Så att jag kommer hjälpa till lite i den här första kursen, grundläggande programmering med examinationerna, så där kommer ni sätta på mig. Annars är det första gången, sista läsperioden det här året som jag kommer vara kursansvarig för en kurs för er. Nu hörde inte jag vad du sa om dig själv, om det var något mer man skulle säga. Men annars, här har ni min information. Det är bara att höra av sig om det är någonting. Jag är väl som Johan, fungerar bäst via mail eller via Slack. Men telefonen finns där. Men den svarar jag bara på kontorstid. Bra. Välkomna. Och värt att säga för min del då, det är att tänk nu på att Jakob är programansvarig för halva gänget. Det blir så här att eftersom jag har kurs nu i början för drift av mjukvarusystemet, nästan är programansvarig för det programmet, så jag får massa frågor. Så blir jag lite avlastad, för det blir väldigt mycket frågor annars som jag ska få både från webbprogrammerare och utveckling och drift av mjukvarusystem. Men ni kommer märka på Slack att det är väldigt, väldigt smidigt att hitta rätt där. Så att, det ska nog inte vara något problem. Programansvariga då, som vi är, vad är vår roll? Ja, det är ju att leda det här utbildningsprogrammet. Kanske främst kan man ju säga då innehållsmässigt. Där lägger vi ganska stort fokus. Liksom researcha, vilka kurser bör vi ha? Hur ligger vi till gentemot industrin? Hur ser behoven ut? Hur ser arbetsmarknaden ut? Vilka justeringar behöver vi göra för att matcha liksom behovet utåt? Och också samtidigt hålla oss liksom på bra sida vad det gäller forskningsbitarna kring datavetenskap och se till att vi får in de bitarna också i utbildningen. Så att det är liksom vårt, kan man säga, huvudsakliga område, det är att se till programmet och dess innehåll. Det gör vi genom att upprätta det som kallas läsårsplaner, och det är helt enkelt om ordningen och vilka kurser ni ska läsa varje år. Och det där står också i den här så kallade utbildningsplanen som egentligen är ett dokument som ni har tillgång till för att se exakt vilka delar som ingår i programmet. Men vi kommer att presentera det här lite mer på ett lite roligare sätt än i bara textform här senare. Vi ser också till att kvalitetssäkra programmen med en programutvärdering. Nu har jag varit dålig på att göra de här utvärderingarna. Jag tycker att vi har fått till en kultur på de här utbildningarna som
på något sätt främjar bara direkt feedback hela tiden, att via Slack, är det något problem någonstans, någonting man vill justera, så skriver man av sig Slack och så försöker vi liksom åtgärda saker allt eftersom istället för att ta allting när kurserna är slut. Men, eller när terminen är slut eller året är slut. Det ni alltid kommer att få göra däremot är att så fort ni har läst en kurs så får ni fylla i en utvärdering, en webbaserad utvärdering av den här kursen. Och det är någonting vi hoppas att ni gör. Många väljer att hoppa över det där. Då kommer ni för det första få en massa påminnelse-mail. Så att, tycker ni inte om att få en massa påminnelse-mail, kan det vara smart att gå in och fylla i den där kursutvärderingen så fort som möjligt. Men det ger också jättebra feedback. Och vad ni ska tänka på är att det är inte bara som så att det här ger feedback för att vi ska kunna göra det bättre för de studenter som kommer nästa år. Utan den här feedbacken kommer att hjälpa er också, eftersom vi är ett lärarteam som egentligen har hand om de flesta kurser på programmet. Och får vi information om att inspelningarna kanske inte görs på ett bra sätt, ja, men då justerar vi ju inte bara det till nästa år, utan då kan vi justera det direkt och sen så får ni liksom se det här i kommande kurser istället. Så att tänk på att faktiskt fylla i de här utvärderingarna, det är viktigt. Vi leder också något som heter programråd. Där håller det på att sätta sig lite form, det har kommit nya rutiner och sådär, men det verkar leda fram till att vi kommer ha någon form av programråde där vi kommer ha näringslivsrepresentanter involverade också, där vi kommer att bolla med dem innehållen i programmen. Där kommer också studentrepresentanter från respektive klass att få vara med i de här råden då. Det är också syftar ju till att se till att vi ligger rätt gentemot industrin. Nu har inte vi haft några större problem med de bitarna under de senaste åren, för vi har så mycket studenter som går ut hela tiden från de här utbildningarna som nu jobbar och sen som gärna kommer tillbaka i form av att hålla gästföreläsningar, ge feedback på innehåll. Så vi har fått igång en ganska bra kultur kring återkoppling efter programmet. Så att, jag tror att ni kommer märka att det ni jobbar med ändå är väldigt relevant för yrkesrollen när man går ut. Vi jobbar mycket med intervjuer av gamla studenter där de får berätta om sin syn, vad de jobbar med idag och återkoppla till er som läser nu då. Så jag hoppas att ni kommer att känna det, att vi ligger ganska nära verkligheten utanför det här stället. Vi är ju också första instans. Om det är något strul med någonting som ni har problem med någon kurs, så att man inte kommer överens med kursansvarig av något, på något sätt, så tar man ju givetvis det först med kursen. Men när man inte kommer överens, då kan man alltid komma till oss och sen kan vi i så fall ta det här vidare uppåt i kedjan om det behövs, eller prata direkt med kursansvariga då. Och där har ni också möjligheten att, ni kommer att utse något som heter en klassrepresentant. Det där är någonting ni kommer få sköta själva, vem som är klassrepresentant för respektive klass här. Om ni väljer att ha en på distans och en på campus, eller om ni vill slå ihop det där, eller hur ni vill göra. Men då kan man ju alltid ta det med klassrepresentanten, och så kan klassrepresentanten anonymt meddela oss saker också om man inte vill ta det direkt med oss. Men oftast har det där inte varit ett större problem, så att det är bara att komma och prata med oss om det är något. Agendan för dagen nu är att jag ska gå igenom de här bitarna lite kort igen. Vissa saker kommer jag gå igenom väldigt kort eftersom vi redan har pratat om det. Vissa kommer vi att stanna upp lite mer. Senare, inte idag, så kommer vi ha programinformation, och då kommer den vara separerad då för VP och UDM. Jag vet inte om den ligger i schemat redan, men gör den inte det så kommer den väldigt snart. Jag räknar med för egen del att ha den där nästa vecka. Erfarenheten visar att den här veckan matas ni med så fruktansvärt mycket information, både från oss och från studentkår och från studentföreningar. Många av er, hand upp hur många är nya av er som är på campus och hur många är nya i Kalmar här nu. Ja, det är ju till och med en majoritet. Då matas ni också av staden och liksom all information kring det. Var ska man bo? Hur hittar man ny lägenhet, telefon, jag måste ha bredband. Alltså, det är så mycket information som så många måste ta in. Vissa brukar faktiskt säga att den här första veckan är bara ett svart hål. Man minns ingenting från den första veckan. Så därför väntar jag lite till nästa vecka när det har lugnat sig lite. Och då har ni nog lite lättare att suga in också vad det här handlar om. Men där kommer jag att presentera, och säkert Jakob också så småningom, om man tar det denna veckan eller nästa, man kommer att presentera innehållet av programmet. Vad är det ni faktiskt kommer att göra förutom de här inledande kurserna som ni kommer att få reda på idag, imorgon, vad ni ska göra i. Ja, just det, och vi kommer också ha en kursintroduktion i grundläggande programmering. Den kommer i eftermiddag klockan 2.
Den kommer att vara i den här kanalen på YouTube och i den här salen för jag på campus. Så att egentligen ser ni den här salen hela eftermiddagen eller hela dagen. Och så går vi bara och käkar lite lunch här sen om en liten stund. Vi kommer normalt sett när vi kör sådana här föreläsningar så brukar vi köra 45 minuters pass. Det kan vara ganska bra att veta. Så vi kör 45 minuter, sen kör vi 15 minuters rast så att man kan gå och köpa en kaffe eller bara gå och ta lite frisk luft eller vad man vill göra. Så att 45 minuter, rast 15, 45 minuter. Det är det liksom normala flödet. Så där. Sen kan det där skilja sig ibland beroende på vilka övningar vi gör. Men det är lite av ett normalt schema. Jag har redan sagt det här om datorkonto och jag vill trycka återigen på vikten av att ni skaffar det här så fort som möjligt. Ni kommer att bli tvingade att göra det för att ni kommer att märka att ni kommer inte få komma åt de grejer ni behöver om ni inte har ett datorkonto. Fördelen dock är att allt vårt material är öppet. Jag vet inte om ni har tänkt på det, men om ni har gjort er research lite mer ingående inför när ni har gjort det här valet i programmet så har ni säkert märkt att både UDMs och VPs allt innehåll är helt öppet så att ni kan alltså gå in och titta på alla föreläsningar som finns i alla årskurser, titta på labbar, allting finns inspelat och klart och är helt publikt så att ni behöver inte ha något datorkonto för att komma åt de bitarna. Det ni behöver datorkontot för det är så småningom inlämningar, att kunna jobba med era uppgifter på det sätt som vi önskar på det här som heter GitHub som är en tjänst där man versionshanterar sin kod. För att komma åt de här bitarna på ett sätt som gör att ni är med i kursen så måste ni ha ett datorkonto. Till exempel också för att kontrollera era resultat och sådana här personliga bitar. Men för att komma åt material behöver ni aldrig det. För att titta på föreläsningarna behöver ni aldrig det. Så det kan ju vara bra att känna till. Men skaffa det här kontot så fort det bara går. Ja, fråga. Ja, precis. Ja, jag vet, det är en bra observation. Jag vet inte varför jag fortfarande skriver datorkonto. Alltså, saken är, den här informationen den hör jag sedan 2002 kanske. Då hette det datorkonto för att man som student tog det här datorkontot, satte man sig vid en dator och så loggade man in på den datorn. Nu är det ju mer bara ett LNU-konto. Så att det är ett LNU-konto ni behöver för att komma åt mail. För att det finns ju datorer lite runt om i byggnaden som ni kan logga in på med det kontot. Dock, som jag återkommer till, så vill ju vi att ni har egna datorer och det finns en speciell anledning till det. Då behöver ni inte det kontot givetvis för att logga in på dem. Men för att komma åt tjänsterna däremot så kommer ni att behöva det här kontot. Och jag tror faktiskt, ofta så kommer det nog vara benämnt också som... Nej, det står något eller nu konto. Ja, kanske borde ändra det där. Självregistreringen pratade vi om. Det är viktigt att ni gör den här självregistreringen, annars är ni inte med på kursen. Nu i början, om ni inte går in och terminsregistrerar sig eller självregistrerar sig, så finns det till och med risken att ni mister er plats. Alltså, om inte ni registrerar er så finns det ingen möjlighet för oss att veta att ni är intresserade fortfarande. Utan det kan ju vara som så att väldigt många glömmer att registrera sig och vi ser att det finns platser kvar på programmen, då kanske vi antar reserver som istället registrerar sig och så har ni tappat er plats. Så se till att gå in och göra den här registreringen. Det bör ni absolut göra idag eller senast imorgon skulle jag tycka, för att ni kommer att märka att annars kommer ni inte igång med de första kurserna. Då. Generellt sett sen så är det som Katrin sa, det är veckan före kursstart eller veckan efter kursstart. Det är de två veckorna, den tidsperioden har ni på er att registrera er. Så man kan alltid göra det veckan innan kursen drar igång framöver. Kort fråga. Ja. Alltså räcker det om man bara trycker i dem och sen trycker spara? Räcker det som registrering? För jag fick inte något mejl för det. Nej, frågan är, räcker det att man klickar i där och klickar spara? Ja, det ska det göra. Om du vill så kan du nog gå in och titta igen. Och då ska den vara ikryssad och då är allt lugnt. Vill man vara på den säkra sidan så finns det något som heter lpw.lnu.se. Det är LADOK på webb och i LADOK på webb, det är där alla era resultat och allting kommer att hamna. Går ni in på lpw.lnu.se, loggar in där, då kommer ni att se ett namn och sen så kommer det att stå vilka kurser ni är registrerade på. Står de där så är ni ju registrerade helt enkelt. Så ja, absolut, det ska räcka. Jag tror inte ni får något bekräftelse-mail, nej. När ni går in på LNU-SE student så kan det nog se ut någonting sånt här. Borde det göra i alla fall något liknande. Där bör ni, ja det kanske här får du kanske bekräftelsen förresten, inser jag nu. Om ni går in på LNU-SE student så bör ni ha en listning på era kurser. Då står det då att ni, om ni har registrerat er på grundläggande programmering så
bör ni ha fått en sån här trops, du är registrerad på kursen. Så vet man att det är så. Klickar ni på den här länken som finns här så kommer ni till kursens webbplats. Så det är liksom en bra startpunkt. Detsamma gäller då kursen Webbteknik 1 som är den andra kursen som ni läser allihopa parallellt med den här första. Fler frågor på registreringsbiten? Nej. Ja, det där är nog bara hur det ser ut. Jag hoppas att det är så fortfarande. Ibland ändrar de lite väl mycket och då hänger jag inte med. Bara lite bra att veta för er på campus i alla fall. Kanske inte är så intressant för er på distans, men var vi sitter någonstans. D-trappan här, det är den här trappan där Spik i botten har sitt rum. På mittenplanen så är den här Marilyn Monroe-tavelsamlingen. Och går man upp, det är alltså trappan som är här borta. Går man upp ytterligare ett steg så kommer man upp till våningen där vi sitter, alla lärare och administrativ personal. Går ni in genom dörren till höger. Här inne i kontorslandskapet sitter Katrin och Tina när hon är på besök i Kalmar. Jag sitter i det andra kontoret här. Jakob har såklart nått åt sig det största och finaste. Så vill man ha lite dricka och så, lite godis kan man alltid gå upp och snacka med Jakob. För han har plats med sånt på sitt kontor. Så att, gå upp och prata med honom. Sen om ni fortsätter den här korridoren, om det kan vara bra att veta längst ner i den här korridoren så finns Stefan och Staffan som är våra lokala IT-tekniker. Så om ni kommer in i en sal och en skärm har gått sönder så är det bra att bara gå upp och säga till dem så att de vet om det och kan byta den där skärmen. Jag ser att jag glömt uppdatera Katrins e-postadress. Jag tror den där det var katrin.bramhag.svensson@lnu.se för er på distans nu så att ni tänker på det. Jag tror att den gamla funkar också. Passagekortet kommer ju Spik förhoppningsvis att lösa med er då. Att om ni har möjlighet så häng på Spik så att ni får det i den vevan. Om ni inte är med i den rundan så som jag sa, då beger ni er till Västergård här, nummer 9. Och hoppas på att fotomaskinen nu står där då. Då är det med, jag vet inte hur instruktionerna är nu, men jag gissar att ni behöver någon form av lägg eller någon antagningskod eller någonting med. Så kolla upp det där. Det finns på informationen här så står det vad ni behöver ha med dit. Det tar nog också ett par dagar innan man får den där, för jag tror man tar något kort och sen så kanske det tar tag innan man kan hämta ut det där passerkortet. Nu surrar det till här och inser att jag måste titta, för det kan vara Jakob som skickar något. Det fungerar bäst om du står still. Ja, du, tack för den. Jag är inte så van vid. Då ska jag försöka stå still. Ljudet. Ni är ganska många. Om ni märker det när ni tittar ut här. Just nu på plats så tror jag räknar ihop er till ett 60-tal. På campus är ni antagna 82 ungefär. Så vi saknar ett 20-30-tal till. Nu vet jag att det är många som har skrivit till mig att man kan inte vara med i början för man har inte fått till lägenhet och man är på hemmaplan och man tittar på det här på distans och sådär, så det kommer tillkomma campusstudenter också. Då gäller det ju att vi har salar för att hantera er och på det här planet, eller vi går ner till plan 1, om ni går ner i den här så kallade D-trappan som jag pratade om där spikkontoret är, då kommer ni, kan jag inte visa. Nu ser ni spiksymbolen. Jag kan visa med muspekaren. Trodde jag. Var är muspekaren? Den är inte med. Spiksymbolen som ni ser där, är Spiks sånt här kontor. Då finns det tre salar här. Ny 106, 107 och 108. De är datavetenskapliga salar. Det betyder att det är alltså salar som är till för våra datavetenskapliga studenter. Alltså ni. Ni är de enda datavetenskapliga studenterna här. Om man räknar in era äldre kursar då, 200 och 300 också. De salarna är liksom lite vigda till er, så att de har ni tillgång till. Då, om inte jag minns fel nu, så är det så här att ny 106, det är en sal som inte har datorer, utan den har skärmar och möss och så kopplar ni in en egen dator och sitter och jobbar vid den. 107 och 108 är jag ganska övertygad om fortfarande har datorer, så har man ingen dator nu i början, så kan man sätta sig i ny 107 eller ny 108 och logga in med sitt datorkonto på de datorerna och jobba på dem.
Men har man egen dator så tror jag 106an är alldeles utmärkt. Det är kanske de salar som vi kan se som lite reservsalar. De kan vara ganska bra nu i början när ni är många studenter. Det finns också, om vi går upp en våning till det här planet. Vi befinner oss nu i den här hörsalen här. Det är här vi sitter, så alltså på andra sidan korridoren. Så ser ni att det finns två gula salar här. Nu är de inte riktigt, de ser inte ut som på ritningen här, för det är en gammal ritning. Men där finns det också, kan man säga, två kontorslandskap med 16-18 platser i varje. De kontorslandskapen är helt fria för er att använda. Tanken är att ni kommer att främst hålla till i det nedersta här, det som heter ny 230. Ni kommer att vara schemalagda i den salen när ni har labbar och sådär, så att den blir liksom lite av er hemsal. Oavsett om ni läser UDM eller VP. Tvåor och treor håller till i den andra som heter ny 228. Men i mån av plats är ni givetvis välkomna att sitta där också. Det kan ju vara ganska schysst att få lite erfarenhetsutbyte. Om man behöver hjälp av någon äldre kursare så kan det vara gött att gå in och sätta sig där. De här salarna har vi också föreläsningar i normalt sett. Nu har vi inte det i den här kursen eftersom ni är så många som läser den här kursen. Men när vi delar upp det sen i mindre bitar så kommer vi att ha föreläsningar i de här salarna. Så att då blir det, vi har märkt det på tvåorna och treorna nu, att det blir i princip att de har sina fasta arbetsplatser nästan till och sitter där, och sen så kommer vi in och föreläser på de här, i de här salarna istället. Och det fungerar väldigt, väldigt bra. Där har vi inga problem med ljudet som vi verkar ha härifrån. Frågor på det? Det är inte så mycket att fråga på just den biten kanske. Det kommer lite mer när vi kommer till det tekniska kanske. Sen finns det ju, jag menar, det finns ju studierum och sådär i resten av byggnaden, och grupprum och sådär som ni jättegärna får nyttja och sätta er i också om ni vill det. Men det här är våra huvudsalar. De här salarna som vi kallar hybridsalar då, där vi har både föreläsningar och labb i, de ser ut ungefär så här. Dosan däremot, den är fastsatt under bordet, men det ligger en liten sån här USB-hub som ni kan koppla in er i. Då gör man som så, man kopplar in sig den här, man laddar ner drivrutinerna för den här hubben. Det har ni där på displaylink.com. Ladda ner dem, installera de drivrutinerna. Sen så fort ni kopplar in den här så får ni tillgång till skärmarna, tangentbord, mus. Ni får också en uppkoppling, internetuppkoppling via den här hubben. Dock kan man kanske behöva logga in på den internetuppkopplingen just nu, men det jobbas på en lösning så att ni bara ska kunna få det kopplat till er konto, så är ni inloggade och klara. Annars finns det trådlöst i alla våra salar också, som brukar normalt sett fungera klanderfritt, men just idag verkar det vara lite struligt. Där ser ni vad vi har för antal platser då, 18 plus 1, 18 plus 1, och den där plus ettan, det är att vi har en sån här podiedator i varje rum också. Den får man jättegärna använda. Om man inte har en dator så kan man ju nyttja podiedatorn som finns i de här, så länge det inte är lektion där inne, så det går bra att nyttja dem också. I 106 och 107, okej, det är 106 och 107 har vi 10 sådana här platser, och i 108 så har vi 10 datorer som är fast också. Vad vi önskar att ni inte gör är att rycka sladdar och kopplar om, för det blir alltid krångligt för den som kommer efter. Så se till att nyttja den här USB-hubben istället. Därför är det bra att ha en USB-3-port på sin dator. Köper man en ny dator så har man ju garanterat det. Har man en lite äldre dator så är det inte säkert man har USB-3. Dock så har tester visat för studenter som inte har haft USB-3 att det faktiskt funkar ganska bra även med USB-2. Så att, har ni ingen USB-3-uttag, testa ändå och bara kör via USB-2. Så länge ni inte har allt för stor upplösning på de här skärmarna så tror jag att det ska fungera ändå. Då kommer vi väl, tror jag, till det här med egen dator som jag står och pratar om. Och då är det som så här, i utbildningsplanen för båda de här programmen så finns den här skrivningen. Undervisningen bedrivs, campusstudier förutsätter egen tillgång till bärbar dator. På distans så förutsätter vi givetvis att man har en egen dator, annars blir det ju väldigt, väldigt komplicerat. Eller jag har i alla fall tillgång till dator. Men på campus så är tillägget också att ni behöver en bärbar dator, och det är ju för att ni ska kunna sitta här och jobba.
Tidigare så har vi erbjudit datorer. Problemet med det är många. Dels så får man som student aldrig den miljö man vill ha. Vill man sitta i Linux så har vi Windows-datorer så blir det problem. Sätter vi Linux-datorer så vill någon sitta på Mac och så blir det problem. Dessutom så är inte universitetet så glada att släppa in studenter som administratörer på de här datorerna. Och att jobba som programutvecklare eller webbutvecklare eller jobba med drift av mjukvarusystem i allmänhet och inte kunna vara administratör på en dator är jätteproblematiskt för ja, det kommer helt enkelt att funka i praktiken. Och då, vad hände då? Jo, alla studenter köpte egna datorer för att man märkte att det funkade inte att köra på våra datorer på ett bra sätt. Vilket gjorde att vi hade datorer och sen satt studenterna med egna datorer. Och då tog vi beslutet för några år sedan att nej, men varför ska vi lägga massa resurser på att köpa datorer som ingen använder? Det är bättre att vi lägger de resurserna på undervisningen. Så det är det vi har gjort. Och då ser vi till att ni får ha en egen bärbar dator med er istället. Kostnadsmässigt så kan man ju köpa, idag kan man komma undan med en ganska billig dator och ändå klara undervisningen på ett schysst sätt. Vill ni ha mer liksom ingående tips om vilken dator man bör köpa, specifikationer och sådär om man inte redan har en dator, så ber jag kolla i Slack som vi kommer till sen, alltså det här diskussionsforumet, för det finns många av er som redan har tagit upp det här där och det har varit diskussioner vad man bör, hur mycket RAM-minne bör man ha. Jag vet inte om vi landade på 8 eller 16 gig, men där någonstans i alla fall och så vidare och så vidare. Så titta på det och fördelen är ju som sagt, vill ni köra Mac som jag gör, ja, fine, gör det. Vill ni gå åt Linux-hållet, gör det. Eller vill ni köra Windows, funkar också. Vilket som, alla tre operativsystemen har sina fördelar i utbildningen, men det finns också nackdelar. Till exempel när vi kör med Windows-baserade mjukvaror så är det lite jobbigt kanske att sitta på Linux, men då har vi lösningar för det också. Och vi försöker gå bort så mycket som möjligt ifrån att det ska spela någon roll med vilket system man har. Och idag har vi kommit ganska långt på det, så att ni kommer inte att märka några större problem oavsett vilken dator ni väljer. Då kan jag glädja er med, om vi jämför med andra utbildningar, om ni skulle läsa en utbildning i psykologi eller kanske ekonomi eller någonting, där har man ofta ganska mycket kurslitteratur. Alltså inför varje period så får man köpa en ganska rejäl bibba kurslitteratur som lätt springer iväg, alltså på ett par tusen varje period. Det behöver ni inte vara så nervösa för på de här utbildningarna. Vi har inte jättemycket litteratur. Det är lite litteratur i kurserna i början nu. Men vi jobbar så gott vi kan mot att använda webbaserad litteratur som är Creative Commons, alltså som kan användas öppet och fritt utan att ni behöver köpa in något. Så tittar man på utbildningen som helhet och ni investerar i en bärbar dator nu i början, så kommer ni nog ändå i slutändan att ha lagt ut mindre pengar än de flesta av era studiekamrater som läser på andra inom andra ämnen. Så ni får liksom göra avräkningen på litteraturkontot lite för datorn. För datorn blir ju det ni liksom, ni kommer ju att vara klistrade. Fingrarna kommer att vara klistrade vid tangentbordet i princip. Och ni kommer att märka och uppskatta att det är skönt att få sin egen miljö och att alltid ha sin egen miljö istället för att behöva hoppa runt bland liksom andras miljöer hela tiden. Frågor på det? Jakob skickar om det är något. Ja just det var det här, vad ska jag köpa för dator? Köp en modern dator. Alltså, jag försökte någon gång att stå och dra spesar liksom, men det är jättehopplöst jobbigt, speciellt när man har så många operativsystem och allt beror på andra saker. Har ni redan en dator, kör med den i början. Alltså, om ni har en gammal dator eller någonting, testa och se hur långt det räcker och då börjar ni få in en känsla för hur det här funkar. Har ni köpt en ny så kör på den och hoppas på det bästa. Vill ni köpa in en dator, hör inte med mig, hör inte med Mats, hör med dem som har läst och läser i tvåan och trean, för de har stenkoll, de vet liksom vad som har funkat och vad som inte har funkat. Så det är mycket bättre och där har vi Slack för att diskutera det där. Det är oftast ingen nackdel att ha extra RAM-minne, det kan vara ett sånt här standardtips. Det drar lite minne också när man kopplar in den här USB-dockan för att få skärmar och sådär. Så att det är ingen nackdel. Och läser ni utveckling och drift av mjukvarusystem så kommer ni jobba ganska mycket med virtuella maskiner också. Alltså ni kommer starta virtuella datorer i er dator och det äter minne också. Så att RAM-minne brukar vara en sån där grej som
man kanske inte borde snåla in på allt för mycket. För er på distans, så förutom att ha en dator då, på samma sätt så behöver ni ett bredband. Det säger sig själv om ni ska kunna följa det här på ett vettigt sätt. Nu vet jag att det är många som, för det är varje år som är ute och reser, man kanske är i Kina, Thailand, USA och läser utbildningen från lite olika ställen, då kommer ju uppkopplingen att vara varierande. Då får man ju jobba runt det där lite och se till att kanske ladda ner föreläsningar och sådär när man har bra tillgång, och så försöka rodda runt, och när man har examination över Skype till exempel, se till att vara på ett ställe med ett stabilt internet så att det där flyter på ett bra sätt. Men det är ingen nackdel att resa runt, det brukar funka bra. Webbkamera är ett krav på distans, och det är för de muntliga examinationerna. Vi vill kunna se den som är på andra sidan, och det bara är så att har ni ingen webbkamera eller inte vill använda webbkamera, då får man helt enkelt ta sig till campus för varje examination, och så som ni på campus kommer att göra då, att dyka upp på våra kontor istället. Men det är ju, det förtar ju lite av den här distansgrejen, så att sitter ni på distans måste ni ha webbkamera. Se till också att skaffa ett ordentligt headset. Men det är ingen nackdel att ha ett riktigt bra headset med mikrofon. Det funkar absolut med ett vanligt mobilheadset. Men se till att ha någon form av headset i alla fall. För det är alltid problem när man sitter med någon student som kör ut ljudet i högtalarna och sen har en mick, och så får man rundgång och så blir det struligt. Så att se till att ha headset när ni kommunicerar här så småningom. På distans är absolut ingen nackdel att ha två skärmar också. Ni kommer ju märka att när man kör examinationer så småningom, så kommer man på distans att dela sin skärm. Medan ni på campus kanske tar med er bärbara dator, och så står vi och diskuterar framför er dator. Så på distans så delar man en av sina skärmar. Då är det skönt att ha en skärm vid sidan där man kan ha annat skräp. Och så bara delar man ut den av skärmarna. Det är ofta ganska smidigt att jobba och programmera med två skärmar också. Det är därför vi har det i våra salar här på plats. Frågor? Jag bara räcker upp handen om det är något. Ja, där kom den. Jaha, just det. Det var något försök att säga att det går bra med Linux också. Det behöver inte vara Windows eller Mac som gäller. Det funkar med Linux. Och ni kommer att märka också att mycket av den här virtuella miljöerna som ni kommer att jobba i, då kommer ni att jobba i en Linux-miljö. Så även om ni sitter i Windows, så maskinerna ni kommer att arbeta med bakom kulisserna kommer i många fall att vara Linux-maskiner. Men det tar vi när det kommer. Finns en trådlös uppkoppling? Sitter routrar i... Nej. Inte i denna salen tydligen. Eller så sitter den över taket. Men det finns routrar i samtliga trådlösa accesspunkter i samtliga salar. Ni kopplar upp er mot det nät som heter EDU Roam. EDU Roam är ett globalt initiativ, studentnätverk. Så det är ganska häftigt att lyckas ni koppla upp er på det nätverket här. Och sen sätter ni er på Bromma eller Arlanda, så kommer ni märka att ni är uppkopplade. För på flygplatser och tågstationer och sådär, så finns ofta EDU Roam. Flyger ni till USA och så går ni in på ett universitet i USA, då är ni uppkopplade. Så att på universitet i Europa och i alla fall i Nordamerika så kommer ni att märka att den här globala inloggningen följer med, så ni är alltid uppkopplade på den. Så det är himla skönt att ha EDU Roam helt enkelt. Användarnamn och lösenord är samma som det här studentkontot eller det jag benämnde datorkontot tidigare. Eller nu-kontot eller vad ni vill kalla det. Nu tror jag att på mobiltelefoner, både Android och iPhone, så är det nog bara att ansluta, skriva in användarnamn och lösenord och köra. Nu minns jag inte om användarnamnet måste vara i ett användarnamn @lnu.se. Eventuellt måste det. Så ni tänker på det. Men det finns guider, så går ni in här på den här adressen eller går in på lnu.se och söker på hjälp med det trådlösa nätverket, så finns det guider där. Och då finns det för alla olika operativsystem och sådär. Jag tror det är som så på Mac och på Windows, så måste ni installera någon form av certifikat också när ni första gången kopplar upp det. Titta lite på er som sitter med datorer. Har ni lyckats? Nej, det är ingen som har försökt kanske. Men ni får hojta till om det funkar. Men jag för mig att man måste ha ett certifikat, och det brukar många missa. Så att gå in och läs i guiden, så finns det tydligt hur man gör det.
Ja, och det finns givetvis i hela universitetets lokaler, både i Kalmar och i Växjö om ni åker dit. Ja, det kan ju vara bra att säga också för er på distans. Jag vet att vi har många distansstudenter som sitter i Växjö. Alltså, ni är ju jättevälkomna, ni är studenter på Linnéuniversitetet, så givetvis får ni gå till biblioteket i Växjö och sätta er där och plugga om ni vill det, och låna grupprum och så vidare. Så att ni kan ju på distans ta er till Växjö universitet, och då funkar ju de här trådlösa nätet även där. Utskrifter om ni behöver göra det. Det är inte så jäkla vanligt längre att vi skriver ut någonting. Ni har inga inlämningar som ska skrivas ut eller något sånt där. Men ibland kan det vara gött att skriva ut någon guide eller någonting. Då har vi något som heter webprint.lnu.se. Ni går in där, laddar upp det dokument ni vill skriva ut. Sen går ni till valfri skrivare, tar ett passerkort och duttar det mot skrivaren och så skriver den ut. Så att det där brukar gå ganska enkelt. Hur ser en vecka ut då? Hinner vi med det här innan vi ska käka lite? Jag börjar bli hungrig. Ja, men vi tar det här också. Det där brukar ju vara en sån här fråga man får. Hur ser det ut? Hur mycket schemalagt? Det är jättemycket i mitt schema. Hur ska jag få ihop det här med privatliv och annat? Ja, när ni tittar i ett schema nu så kan ni se att det är ganska mycket inplanerat. Men då får man vara lite uppmärksam också och titta på de här bitarna. Det kan vara som så att det ligger till exempel 10 handledningspass inlagda. Ja, då är det inte som så att ni behöver gå på alla de här 10 handledningspassen, utan då kanske det är som så att de här handledningspassen är att ni antingen är indelade i grupper så småningom när kurserna börjar, eller att det här är bara pass som ni kan dyka upp på om ni behöver hjälp helt enkelt. Då går ju nästan de bort. Föreläsningar, som det här är en del av, de brukar ju däremot man försöka gå på. Även om vi streamar dem och man givetvis kan sitta hemma och titta, så brukar vi säga att som campusstudent så är det ganska viktigt att man försöker dyka upp. Det gör mycket för studiemotivationen för campusstudenter, just att man är på plats. Man har en liten, som campusstudent har man en liten annan, eller som distansstudent har man en liten annan ingång. Man är mentalt förberedd kanske på att sitta och följa utbildningen på distans. Men som campusstudent så har man sett framför sig det här scenariot att man sitter i en stor sal tillsammans med andra. Och om man då börjar tumma på det där och sitter hemma och tittar istället, så tappar man lätt kontakten med de andra campusstudenterna, och då hamnar man i en egen bubbla, för man har inte kommit in med distansstudenterna riktigt, och då är det lätt hänt att man glider ifrån liksom. Så att jag brukar alltid uppmana alla att på campus, se till att delta på campus, det hjälper. Men en typisk vecka kan se ut någonting sånt här. Att man har något labbpass på 4 timmar eller ett par labbpass i veckan på 4 timmar eller handledningspass. 3-4 föreläsningar kanske, att 2 timmar, och sen någon examination eller någonting annat. Säg att det är 15 timmar någonstans schemalagt som man kanske bör delta på. Och resten där är ju inte fri tid, utan det är ju faktiskt arbetstid där ni ska jobba själva. Antingen sitter ni i våra salar här, eller på distans sitter man hemma och jobbar, eller ni som campusstudenter om ni vill sitta hemma och jobba. Men att man arbetar de här som Tina var inne på, 40 timmarna i veckan, för det är 40 timmar i veckan som krävs. Beroende på nu också, jag menar, jag vet att ni sitter här och undrar, shit, jag har aldrig programmerat, jag är nog ensam, för jag tror att alla andra här har programmerat en massa innan. Då är det ju som så att ungefär hälften av er har inte programmerat tidigare, hälften av er har programmerat tidigare, hälften av dem som har programmerat tidigare har programmerat en hel del tidigare, och hälften har säkert kunskaper som nästintill motsvarar utbildningen. Så att vi har ju liksom ett spann hela vägen då från väldigt studenter som har gjort väldigt mycket tidigare till de som inte har gjort någonting. Men ni ska veta att ni som inte har gjort någonting, ni är en jättestor grupp. Och det är ju där vi tar utgången också. Och ni som kan mer, ni får försöka bygga på det ni redan kan och liksom nyttja det försprånget på något sätt och försöka hålla er före de andra, men ni ska veta att de andra kommer att vara snabba. Och när de får upp farten, då gäller det att ni som har lite på fötterna sedan tidigare också har farten upp, annars springer de om er. Men det gör ju att tiden man får lägga som student, speciellt i början av utbildningen, varierar ju väldigt mycket. Vissa av er kanske måste lägga 50-60 timmar i veckan för att hänga med. Vissa av er kanske klarar er på 20-30 eftersom man har gjort så mycket sånt här tidigare. Men jag vill att ni är beredda på det, att i början nu av utbildningen det kommer vara tufft. Ni kan prata med de som går i 2:an om ni vill och fråga hur de tyckte att det var första året.
De kommer att vittna om att det är tufft. Och det är en tuff utbildning oavsett vilken ni läser. Det är en tuff utbildning för att vi vill att ni ska kunna väldigt mycket när ni kommer ut och att ni ska vara extremt anställningsbara, vilket ni kommer att bli. Det finns ingen av dem som har gått ut utbildningen här nu i somras som inte får jobb om de inte vill ha det. Utan jobb får man, ju seriösare man har varit under studierna, ja, desto större valmöjligheter har man. Och det är lite studenternas marknad just nu som arbetsmarknaden ser ut. Alltså, det är företagen som får böna och be och studenterna som går ut som kan välja och förhandla. Om det ser ut som 3 år, det vet jag inte. Jag förutsätter nästan det om det inte kommer någon lite riktig dipp i ekonomin. Men även under den här dippen 2007-2008 som var ganska kraftig, så programmerare som yrke, jag märkte inte att det påverkades något större, utan programmerare i allmänhet verkar vara mer och mer eftersökt för varje år som går. Och det visar alla undersökningar också, så att det är inte bara som jag har märkt, utan det är ett faktum. Men ni kommer att behöva lägga ner tid, tyvärr måste jag meddela er det. Men jag hoppas att ni tar den utmaningen och ser slutmålet. Och även om, som de sa här innan, att de sitter snarare 100% av tiden här hela tiden, alltid, så kommer ni också märka att gör ni det så kommer ni att komma in i riktigt bra gemenskap, oavsett om ni läser på campus eller på distans. För på distans kommer ni umgås väldigt mycket i chattar och sådär, och det funkar också väldigt bra. Bara kort innan vi tar lunch. Det här är så här kursmoment, alltså det här är så här universitetslingo som kan liksom dyka upp. Föreläsning, vad är det? Ja, en föreläsning, det är helt enkelt att någon står här framme och mässar. Vi börjar gå ifrån den modellen, vi testar mycket annat. Någonting som heter peer instruction, som jag inte har lagt med på den sliden, men som är en form av mer interaktiv föreläsning. Det kommer ni ha ganska mycket av. Vi har märkt att det ger bra resultat och uppskattas av studenterna, och man har lättare att hålla sig vaken och så vidare. Så att vi svänger ifrån lite de här klassiska föreläsningsdelarna mer och mer. Tentamen, det är ju så här klassiskt, man sitter och skriver på ett papper i en sal och så lämnar man in. Det känner ni säkert till, och det har ni gjort på, om inte annat på gymnasiet har man skrivit tentor eller prov, hette det väl då. Ni kommer att märka att vi har inte jättemycket av den varan på de här utbildningarna. Väldigt lite faktiskt tentor. De flesta delar vi har är praktiska inlämningsuppgifter kombinerade med muntliga förhör. Så att vi har den här tentan muntligt, och då brukar man kalla det munta istället. Vi kallar det en muntlig examination helt enkelt. Fördelen som vi tycker med det där, det är att vi får en bättre bild av er som studenter. Vi kan, tycker jag, ge en bättre, rättvisare bild över era kunskaper. Sitter ni på en tenta, missuppfattar frågan och skriver ett svar, så har ni skrivit ett felaktigt svar och får 0 poäng. Står ni på ett muntligt förhör och missuppfattar frågan, så kommer vi att fånga upp det ganska fort och säga att vi menar inte så, tänk så här istället. Och så kan vi liksom leda er lite rätt på det sättet. Och, jag tror att studenterna också uppskattat den formen väldigt mycket. Det är också nyttigt att lära sig prata kring kod och prata kring liksom, terminologin kring det här. Plus att det är inte, tro mig, jag har suttit och skrivit många tentor på papper i programmering. Det är inte jättekul att sitta och skriva stora program på papper. Det är så bara, jag ska ha en... Alltså, saken är, programmering är inte att skriva en uppsats från rad 1 till slutet, rakt upp och ner, utan programmering är att man skriver lite här, skriver man lite där, så testar man, skriver man lite där och så ordnar man om. Och göra det på papper kräver förvisso att man är duktig på att planera sin kod i förväg, så det kan ju visa på någonting, men det är ett ganska besvärligt sätt, och vi tycker att muntorna funkar mycket bättre. Alltså, ni gör en praktisk programmeringsuppgift själva i salen eller hemma eller var man sitter. Man sitter och gör den, man vet sin deadline, sen går man upp på muntan och så diskuterar vi den här koden samtidigt som vi väver in teori kring det här. Jaha, du har använt det här begreppet, men vad betyder det begreppet? Alltså, det är den typen av förhör. Jag tror Mats kommer att prata mer om det eftermiddag också. Laborationer är oftast obligatoriska. Vi kallar dem kanske inte nu laborationer, utan vi kallar dem examinationsuppgifter för att skilja på det här. Vi kommer att ha någonting som heter övningsuppgifter också. Övningsuppgifterna är till för att ni ska träna er.
på övningsuppgifterna så kommer ni att få lösningar. Vi har ofta inspelade där jag har kanske suttit och kodat det här programmet så att ni kan först göra det. Sen kan ni titta på hur jag har gjort det. Det behöver inte vara det bästa sättet, men det är ett sätt att göra det på. Och så förhoppningsvis så lär ni någonting av de här övningsuppgifterna. Till övningsuppgifterna har ni facit så att säga. Ni kan titta på färdig kod och testa färdig kod om ni vill. Men på examinationsuppgifterna där får ni bara problemet och sen förväntas ni leverera lösningen till oss på examinationen. Det finns något som heter seminarier. Det är ofta att man träffas och diskuterar olika ämnen. Vi väljer den här peer instruction-modellen som är en kombination av seminarier och föreläsning som vi tycker funkar jättebra. Den fungerar också på distans. Vi har verktyg för det som jag återkommer till efter lunch. Projekt kommer ni ha mycket. Ett projekt är nästan, det kan man se som en större uppgift egentligen. Ofta kanske man jobbar tillsammans några stycken när man väljer att gå ihop i en grupp eller man väljer att göra projektet ensam eller man är tilldelad en projektgrupp. Det kommer också senare årskurser. Det finns lite olika modeller där, men de är oftast obligatoriska, de här projekten. Examinationer, står det examination så är det alltid obligatoriskt. En examination, det är det ni gör för att få era poäng. Det är kontrollen att ni kan det ni bör kunna, helt enkelt. En deadline, ja det vet ni vad det är. Det kommer att finnas deadlines. Och som jag sa i Kalmarsundsalen, det är inte så att vi kommer att springa till er. Ah, kom ihåg nu att ni har deadline imorgon. Kom ihåg att ni har deadline imorgon och säga det till alla. Utan ni ska självständigt driva era studier. Givetvis kommer ni att få reda på när deadlinen är. Men vi kanske inte kommer att påminna er 3-4 gånger. Utan det står på kursens webbplats att den här uppgiften har deadline det här datumet och den här tiden. Och då är det datumet och den tiden som gäller. När det datumet och den tiden har gått ut, ja då har ni ju passerat deadline och då kan flera olika saker hända. Det kan hända att ni får en extra uppgift, det kan hända att ni inte kan examinera den här omgången utan måste vänta till en restexamination. Det finns lite olika modeller för det där, men se till att möta de här deadlinen. Om ni har någon anledning inte kan möta en deadline, kontakta då kursansvarig och säga jag hinner inte det här. Vad kan jag göra istället eller vad kommer att hända? Ofta så får ni den där informationen för att annars får vi den så många gånger, men om det inte framgår tydligt så kan ni alltid höra av er till kursansvarig. Det är lite av de här orden ni behöver ha koll på. Då ska vi se, nu tror jag att tiden är typ 10:10, vilket är jättebra. För att då bör interaktionsdesign ha fått lite mat i magen där borta och då bör det ha öppnat upp sig för er. Då tänker jag som så här att jag säger tack och hej till er på distans. Slingor som går emellan pauserna så att när vi säger att vi tar 15 minuters rast så starta en slinga som kör 15 minuter, sen kommer det en liten snygg jingle och sen är det då tänkt att jag ska fortsätta. Så att det är det där jag försöker tajma då, om ni undrar varför jag inte börjar prata när ni ändå sitter tysta. Så är det för att vi går på dem där. Ni kommer att märka det sen när vi börjar få i ordning på våra salar lite bättre och det är det här vi har planerat väldigt mycket för inför hamnbygget. Och då kommer det att sitta skärmar i salen också där ni ser utsändningen. Och då ser ni ju också den här timern, så då kan ni lätt se att om ni tittar in i salen så ser ni, eller utanför salarna som vi kommer att ha sådana där med, så ser ni att det står 2 minuter. Då vet ni att föreläsningen går igång om 2 minuter. Så att det är därför vi blir lite, alltså det blir lite sådär stiltigt för er på campus kanske, men det är för att vi ska få det att funka för alla på distans också. Så får jag be om ursäkt för att jag trängde mig före halva gänget i matkön, men det var bara för att jag var tvungen att hinna ner här och få i ordning på ljudet. Så att nu tror jag att ljudet är med oss på ett bättre sätt. Det visade sig att vi kunde inte köra micken genom de här väggarna, utan nu har vi satt micken på kameran och då funkar allting mycket, mycket bättre. Det är fortfarande som så att jag inte kan se frågor på distans dock, och Jakob skickar vidare lite till mig och nu såg jag att jag hade missat en fråga och frågan gällde om man på distans, när man ska ha webbkamera, om det går bra med den inbyggda i datorn, och det gör det absolut. Inga som helst problem. Men det är viktigt att vi kan liksom se er och även legitimera er. Det kommer ni att behöva göra på distans också, då visa lägg inför de här examinationerna. Det där momentet suddas ut ju längre in i utbildningen ni kommer, eftersom vi helt enkelt lär känna er och då behöver ni inte visa lägg längre. Men i början på en examination, för att vi ska kunna veta att ni är den ni är, så behöver ni visa någon form av legitimation. Det är samma sak som man gör på en tenta, så måste man också visa den här legitimationen. Och det är för att vi ska veta vem som är vem, helt enkelt. Hopp! Har det dykt upp några frågor under rasten? Säkert många frågor, men kanske inget som... Nej, som sagt, det är bara att säga till om ni kommer på. Betyg undrar många alltid över hur funkar det med betygsskalor och så vidare.
jag har läst en ingenjörsutbildning när jag pluggade, och de här utbildningarna, de här är också, kan man säga, från ingenjörsutbildningar i grund och botten. Och ingenjörsutbildningar i Sverige har haft traditionen ganska länge att ha betygsskalan U3-4-5. Den betygsskalan börjar i mer och mer ersättas av betygsskalan UGVG eller U i vissa fall GVG-MVG, men ofta så är det nog den här ni kommer att träffa på. Alltså U, då är man underkänd, G, då är man godkänd, och sen VG, då är man godkänd med beröm. Vissa kurser kommer ni bara ha U eller G i, alltså det finns bara underkänd eller godkänd. I vissa kurser kommer ni nog att träffa på betygsskalan U3-4-5, och i vissa kurser kommer ni att träffa på den här så kallade ECTS-skalan som är U, eller som är A, B, C, D, E, F. FX finns också, men där A till E är själva betyget och F, det är fail, alltså underkänt. E är precis godkänt och A är väldigt utmärkt. Och nya kurser som vi lägger in brukar vi försöka tillämpa den betygsskalan, eftersom den också är krav på våra internationella kurser, och vissa av kurserna kommer ni att märka att materialet är på engelska, och det är för att den där kursen också i vissa fall ges till internationella studenter, och då behöver vi ha den betygsskalan, och därför försöker vi implementera den över hela linjen sakta men säkert. Så ni kommer att träffa på lite olika betygsskalor. Det betyder ju också att kanske på gymnasiet, i alla fall när jag pluggade, så var det så här, medelbetyg var den här grejen man liksom, det var det viktigaste, medelbetyget, för det var det man sökte in på och sådär. Räkna medelbetyg på universitet, det gör man inte riktigt, det har jag aldrig varit med om. Så att, för det märker ni också när jag har den här betygsskalan, det blir svårt att räkna medelbetyg då. Och generellt sett så kan man väl säga att betyg på universitet, jag ska inte säga att det är oviktigt, men jag upplever att många studenter fäster lite för stort fokus på just betyget kanske. Det viktigaste det är vilka kunskaper man får, betyget är egentligen sekundärt. Det är ganska sällan som arbetsgivare går in och tittar på betygen man har, utan man tittar på andra saker, arbetsprover, vad man faktiskt har presterat, att man är godkänd, att man har ett examen, kanske snarare än att titta varenda betyg i examen. Sen är det ju givetvis som så att när företag ringer mig som referens, till exempel någon av er går ut och så ringer ett företag från Stockholm och säger Johanna här har sökt hos oss, hur fungerade hon? Och då kanske jag går tillbaka till betygen, för just det, om jag inte minns studenten, vilket jag oftast gör, så kan man titta lite på betygen och se, men det har ju gått väldigt, väldigt bra här, för det ser bra ut i betygskolumnen. Så visst, till viss del kanske betygen är viktiga, men fäst inte allt för stor vikt vid dem. De viktigaste betygen jag har fått i livet är ju gymnasiebetygen. Jag menar, skulle jag söka in till ett universitet nu, 20 år efter jag tog examen från gymnasiet, så söker jag ju fortfarande på mina gymnasiebetyg, trots att jag har läst en massa på universitetet. Så att gymnasiebetygen är ju väldigt viktiga, men universitetsbetygen är inte riktigt lika viktiga, tycker jag i alla fall. Sen säkert någon som inte håller med mig. Inför varje kursintroduktion, varje kurs ni börjar har ni en introduktion. På den introduktionen kommer den läraren som håller i kursen att gå igenom vilken betygsskala som gäller. Gör han eller hon inte det, så går ni in i kursplanen och läser där. Så finns det definierat i kursplanen exakt vad som gäller. Varför har du slutat funka nu då? Hej. Ni kommer, nu vet jag, Tina pratade om hjälp. Man kan få skrivhjälp via universitetsbiblioteket och så vidare när vi var i den stora samlingen. Ni kommer att skriva en del. Ni kommer kanske inte att skriva så mycket som man gör på en samhällsvetenskaplig utbildning till exempel, där man skriver väldigt, väldigt mycket. Ni kommer att skriva mycket, men det är i form av programkod. Ni kommer att producera i stora mängder. Uppsatser kommer ni att behöva skriva, men inte allt för många. Men de uppsatser ni väl skriver, eller labbrapporter eller vad det kan tänkas vara, de kommer ni att behöva skicka in genom ett system som heter Urkund. Och Urkund är ett sånt här plagiatsystem. Det är alltså en kontroll att man inte har kopierat de här texterna som man lämnar in. Alltså skriver ni en uppsats i slutet på trean eller tvåan, beroende på vilken utbildning ni går. Skickar ni in den,
gå in i urkund och då kommer det här programmet att säga till att ja, men det här kommer från den här boken eller från den här internetkällan eller det kommer från den här andra studentens uppsats som också har skickat in samtidigt. Och så där. Den har alltså ganska bra koll på det där. Så var beredda på det att när ni skickar in till urkund så görs det den här typen av plagiatkontroller. Så att det här med kopiering ska man ju hålla sig ifrån. Det är inte så kul det här med fusk rent allmänt. Jag har varit med om ett antal fall. Det har inte rört uppsatser, det har rört programkod och jag kommer till det. Det som händer då är att då kommer vi att lämna in och vi är faktiskt tvingade att lämna in en form av anmälan som kommer att behandlas och tas upp i något som heter en disciplinnämnd där rektor eller jurister och studentombud och så vidare sitter med och så blir det som en nästan någon form av liten mindre rättegång i det här rummet där man går igenom vad som har hänt om den här studenten då har kopierat och lämnat in och försökt vilseleda examinationen på det sättet så kan det få åtgärder i form av att man som student blir avstängd kanske ett halvår till exempel och då blir man av med CSN-medel och man får ingen tillgång till universitetet under den tiden och det där är inte kul för någon, det är inte kul för oss och det är definitivt inte kul för den student som drabbas. Så att det där hoppas jag att vi kan hålla oss ifrån. Nu är det ju som så att ni som vet i alla fall vad programmering innebär, ni vet att man skapar programkod. Ett vanligt liksom mönster när man skapar programkod är att man faktiskt kopierar programkod från alla möjliga olika källor där man hittar lösningar på vissa problem och sådär. Och jag kan inte stå här och säga att ni aldrig ska kopiera kod, för det skulle vara helt orealistiskt att jobba på det sättet att man aldrig kopierar kod. Ni ska givetvis kopiera kod i många fall. Men här behöver ni för det första ha lite känsla. Alltså om uppgiften går ut på att ni ska skriva ett program som räknar ut medeltalet av 8 tal. Då kanske det inte är den rätta lösningen är att googla det problemet, kopiera koden som löser det och klistra in den. Alltså bara lösa problemet genom en googling och klistra in. Utan där är det ju ganska underförstått att problemet ni ska lösa det är ju faktiskt att skriva koden som räknar ut det här medeltalet. Däremot, när ni kommer upp i årskurs 2 så ska ni bygga en webbapplikation som räknar ut matvarupriser och dittan och dattan. Och i det här så innebär det att ni måste räkna, nu just medeltal är en väldigt trivial grej som man kanske inte behöver kopiera, men okej, vi kör med ett medeltal ändå. Ni behöver som en del liksom lösning till att lösa den här stora uppgiften så behöver ni beräkna någonting. Om ni då googlar och hittar en bra algoritm för att lösa det och klistrar in den där så har vi liksom inga problem med det för det är bara liksom en liten del i den här stora uppgiften ni skulle lösa. Då kan man ju fråga, hur ska ni veta? Hur ska ni riskera att inte liksom åka fast för fusk bara för att ni råkade kopiera någonting och inte riktigt visste var linjen gick? Ett råd som kommer att rädda er från det här, som gör att ni aldrig kommer hamna där, det är att om ni kopierar någonting från nätet, lägg en kommentar i samband med den här kopierade koden så lägger ni en kommentar. Det där kommer Mats gå igenom imorgon vad det är. Och så skriver ni bara att hittat på och så skriver ni källan liksom, eller URL:en där ni hittade det här eller på vilken sida ni hittade det. Då går det aldrig att då kommer ni aldrig hit. För att då är inte ert uppsåt att vilseleda oss på något sätt utan då har ni bara missförstått gränsen. Och det enda vi som examinator kan säga då, aha, det här skulle du egentligen skriva själv. Så att vi gör som så att ta bort det där och sen så bara kompletterar du det här sen genom att göra en ny restinlämning där du själv har löst den här biten. Då är det liksom inget problem längre. Så förbered er själva, bara skriv en kommentar var ni har fått någonting. Sen är det ju givetvis så att ni ska inte kopiera av varandra heller att Pelle eller Stina har löst problemet och sen så är det någon som kopierar Stinas kod rakt av. Det är inte okej att göra, det är taskigt mot Stina och mot er själva för ni lär er inte på att jobba på det sättet. Är det också så att ni kunde inte lösa det här, ni fick lite hjälp där och ni fick kopiera en bit kod, samma sak där, skriva från vem och kanske till och med varför ni gjorde det. Då har ni aldrig ett uppsåt att försöka lura oss utan då är det liksom ja, det var så här det blev. Ja, då kan vi inte säga så mycket om det. Så det är väl lösningen på att hitta gränsen. Ni kommer att känna av det där ganska så fort. Man känner i magen att liksom, nej men det här är nog tänkt att jag ska lösa och i det här fallet så är det helt okej att kopiera.
För det kommer det att behöva. Alltså när ni kommer upp i tvåan och trean och skapar mycket större program, då kommer ni att sitta på, alltså Google blir liksom på ena sidan och sen har ni programmeringsfönstret och så kommer ni att leta lösningar för det ena och det andra hela tiden. Det är liksom en naturlig del i programmeringen. Frågor på det? Det är luddigt, jag vet, men rädda er själva genom att alltid skriva en liten kommentar. Mm-hmm. Sen kan jag säga det också, så som vi jobbar med programkod, det kommer vi också gå igenom och det kanske låter som abrakadabra, eller vad heter det? Ja, det kanske låter som, ja, man inte hänger med i alla fall när jag pratar nu, men vi kommer använda versionshantering, vilket gör att ni versionshanterar er kod. Det betyder att vi kommer hela tiden att se en progression i er kod, att ni började skriva så här, sen blev det så här, så har programmet växt naturligt. Och det är ju någonting vi som examinatorer tittar på när ni har lämnat in en uppgift, så tittar vi hur har det här liksom programmet växt fram, är det här liksom ett naturligt sätt att växa fram på. Och kopierar ni då så kommer det ju bara vara en bok, så är hela programmet klart, från inget till klart. Och det sättet kan vi då finna lite halvt misstänksamt, så då kommer man nog få svara väldigt mycket mer ingående på vissa saker för att visa att man faktiskt har gjort det här. Det där gör det också jätteviktigt att göra något som heter commits. Det är kodvärldens motsvarighet att spara egentligen, att man sparar ofta, att man gör commits ofta, så att man får många sådana här tidsstämplar så att vi kan följa flödet. Mats kommer att trycka på det där också när vi kommer in på programmeringen så småningom. Vi har idag inget automatiserat system för att kontrollera kod, även om det finns sådana. Vi tycker det fungerar rätt bra med det här att jobba med de här committerna eller spaningarna och granska koden på det sättet tillsammans med det muntliga förhöret, så tycker vi att vi får en väldigt rättvisande bild av vad ni presterar. Så att vi har inget sånt här för koden, men däremot för skrivna dokument och uppsatser. Kurslitteratur får jag jättemycket frågor om. Hur många här har pluggat på andra utbildningar tidigare? På universitet då? Eller högskola? En del. Och kurslitteratur brukar ju vara en sån här grej som står lite i fokus. Liksom. Man får ut litteraturlistor och så köper man de här mängderna med böcker och så kommer man att jobba väldigt mycket med litteraturen. Det är en ganska traditionell utbildning. Vi gör inte riktigt så. Vi jobbar väldigt mycket med webbaserat material, online källor och egenframtaget material. Ni har dock litteratur i väldigt många kurser. I första kursen grundläggande programmering så har vi en webbaserad litteratur som också finns i tryckt form, så att ni kan välja att köpa den om ni vill. Men den finns webbaserad och då kan ni också testa alla exempel direkt i boken, så att säga, i webbläsaren. Webbteknik 1, där är det lite böcker. Jag skulle nästan säga att Webbteknik 1, den här första kursen, den ligger på en annan institution, så de har en lite annan syn. De är mer fasta i litteraturen. Det gör att det är ganska många böcker i den där. Är ni osäkra så kan ni gå in och läsa. Jag har skrivit här på nystudentwebprogrammerare.se, så finns det information, och även på udmdevops.se/nystudent finns det också information om de här litteraturerna, eller länka till kurswebbplatserna där det står beskrivet om litteraturen. Eller så har ni inte köpt böckerna nu, så kan ni lika gärna vänta på eftermiddagens introduktion när Mats går igenom det här, och är det onsdag som Rune har introduktion i webbteknik 1, då tar han ju också upp litteraturen där, så vet ni vad som gäller. Men jag tror inte ni kommer uppleva den här, det är inte så himla mycket litteratur som behövs. Det kommer ni nog märka. Hur många här har läst någon form av programmering på universitet och högskola tidigare? Ett gäng, ja. Eller webbteknik. Är det någon här som har läst Runes kurs webbteknik eller liknande med Rune? Ja, det är några stycken. Och då är det ju som så här att har man läst exakt den här kursen webbteknik 1 som Rune håller här med start på onsdag, så kan man inte läsa den igen eftersom det är samma kurs. Då kan man göra något som heter tillgodoräknande i programmet. Och det som händer då är helt enkelt att har ni redan läst den kursen, så räknas den in i programmet istället, så behöver ni inte läsa den igen. Det kan också vara så att man har läst en kurs som är väldigt lik den kursen. Om man tycker att man har motsvarande kunskaper, då kan man prata med Rune och se om man kan göra ett så kallat tillgodoräknande av kurs. Då pratar man med kursansvarig och säger, jag har läst den här kursen, tycker du att de här motsvarar varandra? Om kursansvarig tycker det, så skriver kursansvarig på ett papper att man tillgodoräknar den här kursen.
då behöver ni inte läsa den, då får ni den så att säga tillgodoräknad för att ni har motsvarande kunskaper och sen räknas den in i programmet. Om Rune säger nej, det här, de här två kurserna har olika fokus, då kan det ändå vara som så att ni kan komma till mig som programansvarig och säga ja, jag känner inte för att läsa Runes kurs utan jag har den här kursen som tar upp liknande fast från en annan infallsvinkel så vi kan inte tillgodoräkna dem. Då kan jag säga okej, det är schysst, du kan ta den här kursen och räkna in i programmet för du får kunskaper som räcker för liksom de kurser som kommer efter den här och då kan du ta in den kursen i programmet. Så det finns så här olika typer av tillgodoräknanden. Det här kan jag hjälpa till med eller så kan Tina hjälpa till med det här också om ni har den typen av frågor. Men har ni något sånt nu så får ni jättegärna mejla mig och med frågan. Då vill jag att ni gör följande. Då mejlar ni i så fall vilken kurs ni skulle vilja ha med i programmet. Det här gäller VP. Ni andra, Jakob, kom ihåg. Ni mejlar Jakob samma sak. Då skriver ni också en länk till den kursplanen eller någonting så att jag kan se vad ingick i den där kursen som ni vill tillgodoräkna. Så kan jag tala om vilket sätt som är bäst i det här fallet då. Men det går att göra. Ni kan alltid liksom plocka in kurser ni har läst tidigare eller läst på andra universitet och lärosäten in i er utbildning. Däremot, om ni har läst till exempel, jag vet att många har läst kanske inledande programmering i Java eller något sånt här, eller C# eller någonting. Jag skulle inte rekommendera någon att hoppa över grundläggande programmering eftersom vi kör JavaScript i den. JavaScript kommer från en helt annan språkstam än vad de här andra språken gör. Vilket gör att man bör läsa den för att hänga med på resten av programmet. Jag tror att ni skulle komma efter lite väl mycket om ni inte läser den. Så jag rekommenderar er att läsa den. Vill ni prompt inte läsa den så kan vi säkert hitta en lösning. Men då får ni också kontakta mig via mail. Ja, det är tillgodoräknande och utbyte är just det här att vi byter ut en kurs i programmet. Säga okej, den där Runeskursen hoppar vi och så tar vi in den här för den har motsvarande kunskaper som gör att ni uppfyller målen för programmet. För det är en sak att uppfylla målen för kurserna och en sak att uppfylla målen för programmet. Det är lite lurigt det där. Men det brukar ge sig och det brukar inte vara så många som har de här frågorna. Men har ni det så ta det med mail, på mail till mig eller till Jakob. Eller Tina om ni så vill. Är det någon som har någon fråga kring det här nu som kan vara intressant för alla? Nej. Nu är det ju som så. Nu läser ni på en datavetenskaplig utbildning. Ni kommer märka att det kommer att vara väldigt mycket liksom, teknik runt omkring er. Ni kommer att behöva bli vana vid att använda många olika typer av verktyg. Vissa av er kanske som har läst kurser på andra institutioner på eller nu tidigare, ni har blivit vana vid det här Moodle där man gör allting inuti den här lärplattformen Moodle. Man har diskussionsforum där, man gör inlämningarna där, man gör allting så att säga i den här stängda plattformen. Då blir ni väldigt duktiga på att använda Moodle. När ni kommer ut och jobbar som programmerare så kommer ni, om ni inte jobbar på Moodle eller jobbar med att utveckla lärplattformar så kommer ni nog inte stötta på Moodle. Det är inte som så att man har Moodle som på något sätt ett kommunikationsverktyg på det företaget ni kommer hamna på eller det företaget ni startar. Utan ni kommer använda en uppsjö av andra verktyg. Idag är ju Slack ett sådant verktyg som används väldigt, väldigt mycket i väldigt många i techbranschen i allmänhet kring företag. Vi hade ett inbyggt diskussionsforum i våra kurswebbplatser. Studenterna slutade använda det. Vi frågade studenterna, jaha, men varför är ni inte där? Nej, men vi är Slack istället för det är mycket smidigare. Så då gjorde vi som så att vi skrotade det inbyggda och så kör vi på Slack istället. Och det har ju visat sig att det funkar väldigt, väldigt bra för att företag är vana vid att jobba med Slack. Studenterna kommer in i den kulturen. Det finns på webprogrammerare.se nu så finns det en intervju med Jonas Rosland på Dell EMC som är Open Source Community Manager där. Ett jättestort Open Source Community som kör Slack. Det finns väldigt goda synergier. Sen är det ju som så att Slack är ett jäkligt smidigt sätt att kommunicera på och det har visat funka väldigt, väldigt bra just i den här när studenter vill kommunicera med varandra eller med lärare. Och det är ett ganska lätt verktyg att förstå sig på. Det är ganska lätt att komma in i. Det finns instruktioner, tror jag, i våra välkomstbrev.
Men kort och gott så går ni in på Slack och vår grupp heter corespress.slack.com. Corespress är det här liksom namnet vi använder för våra kurssystem, så därför kör vi med Corespress där också. Där loggar ni in med den här, eller skapar ett konto med den här e-postadressen som ni har på LNU. Den är godkänd för den här gruppen, så då kommer ni med automatiskt. Ni kan inte använda era privata e-postadresser där. Däremot inne i Slack sen kan ni välja att ha vilket användarnamn och vilken profilbild och vad ni vill. Liksom, ni kan vara vem ni vill där inne. Det kan ställa till i vissa fall att vi inte vet vem ni är i alla fall, men det kan vara rätt schysst med den här att faktiskt få vara vem man vill i den online-profilen, så att säga. Tror jag. Är det någon som använder Discord? Oh, jäklar vad många. Stort i game-community kan man säga. Gaming-community. Eller? Är det någon som använder det till andra communities? Det är oftast spel, va? På något sätt. Alltså smidigt verktyg för att koppla upp sig med röst. Och numera har jag för mig bild också, va? Det kom väl för någon vecka sedan. Det är... vi använder det här för de här peer instructionen som jag sa, där vi har liksom en dialog. Då kommer distansstudenter att använda sig av Discord för att koppla upp sig och hålla diskussioner mellan distansstudenter i de här små diskussionspauserna som vi har. Men det återkommer jag till också. Men vi har i alla fall ett Discord-rum som vi också kan börja använda. På sikt vet man inte, det kanske är som så att vi börjar använda Discord till och med på samma sätt som vi använder Slack idag, och Slack försvinner. Idag har vi ingen betalplan på Slack, men det ska vi hoppa på, tror vi. Det betyder att vi sparar bara de senaste 10 000 meddelandena i Slack. Och vi börjar växa ur den kostymen nu lite. Så att, förmodligen så kommer vi att börja köpa en betallösning på Slack här under hösten. Twitter används kanske främst liksom till så här snabba frågor och lite sådär. De flesta lärare finns på Twitter, men det börjar vi fasa ut. YouTube använder vi väldigt, väldigt mycket för att streama alla föreläsningar i princip som vi har i våra salar här och även i salar i Växjö. Vi har idag 5, tror jag, play-kanaler som vi kallar dem, alltså, som heter Computer Science Play 1, Play 2, Play 3, Play 4 och Play 5. Den här streamas just nu på Play 2 och de är ganska hårt kopplade till salarna, så den salen är mest är Play 2 och den andra salen här heter Play 1. Och sen har vi Play 3, Play 4 och Play 5. Vi har ju Växjö också, salar. Så de kan ni gärna gå in och prenumerera på YouTube, så missar ni aldrig någonting. Ni kommer ju dock att få notiser även kanske när äldre kursare har föreläsningar och sådär. Ni kan också samtidigt gå in om ni vill på både UDM och VP har egna YouTube-kanaler där vi släpper lite mer allmänt innehåll som rör programmet. Det här kanske jag kommer publicera på den kanalen så småningom, vi får se när jag klippt ihop det. Det fanns för och det finns kvar ibland något som heter Adobe Connect. Det är en flashbaserad mjukvara för att streama föreläsningar i princip. Den används av universitetet. Det är liksom det är standardplattformen för att streama föreläsningar. Men ja, dels är det Flash, och Flash som ni säkert känner till är ju ja, det lever inte så länge till kanske. Det är rätt resurskrävande. Det fungerar si och så på mobila plattformar, så att vi har valt att skippa det. Det är ganska dålig kvalitet på videon där också. Vi kan styra det här mycket finare på YouTube. Så därför har vi gått över dit. Vi har testat lite andra plattformar med, men vi har nog landat i YouTube just nu i alla fall. Vi får se vad som händer framöver. Skype används ganska mycket just i de här examinationstillfällena när vi kopplar upp distansstudenter och så har vi ett samtal kring koden. Då gör vi det på Skype. På campus så kommer ni upp på våra kontor istället. Men givetvis så vill ni nå oss snart så kan ni ju alltid ringa oss på Skype också. Det går ju alldeles utmärkt. Utöver det, mejlen finns ju där. Även om vi kanske inte använder den så himla mycket. Men om ni har några så här riktigt privata frågor och sådär, då kanske ni inte vill kasta ut dem i Slack eller skicka dem som direktmeddelanden där eller så. Då får ni gärna skicka dem på mejl. Och ibland kanske jag uppmanar er att skicka vissa saker på mejl också. Bara för att mejlen för mig är en liten... Det är nästan en arbetsorder så här, jag kan liksom beta av så där. I Slack är det lite mer att jag måste svara direkt, och är det något jag måste sätta mig in i som tar en halvtimme, timma, så ber jag ofta skicka på mail så att jag kan avverka det där senare så att jag inte glömmer det.
Kurshemsida, det finns på samtliga kurser. Ni kan räkna med att allt material som jag sa tidigare, det finns alltid tillgängligt online. Alla föreläsningar spelas in. Ni behöver aldrig fråga om det. Det ska bara vara så. Och allting streamas live. Förutom om någonting inte går som vi vill någon gång, så kan det hända att vi får köra på en inspelning. Men det brukar fungera. Det fungerar bättre och bättre för varje år. Så kan jag säga. Frågor kring verktyg. Sen som jag sa, det här är liksom bara kommunikationsvägar och sådär i kurserna. Sen kommer ni att ha massa programmeringsverktyg också givetvis. Ni kommer att ha editorer, ni kommer att använda Git och GitHub och terminalen för att skriva kommandon. Och ja, ni kommer att vänja er vid att använda mycket verktyg. Men det är också rollen för en programmerare. Ni måste, och speciellt om ni läser UDM, då, jag menar, det kommer att vara jättemycket verktyg ni kommer att möta när ni kommer ut där. Även webbprogrammerare. Så att det är bara liksom nu att vänja sig vid att jobba med de här verktygen. Ni kommer att känna så småningom att ni hittar arbetsflöden, och de där arbetsflödena när ni kommer ut och jobbar, så kommer ni känna att det här känner jag igen, det här är ju faktiskt liksom, jag är ju van vid. Jaha, då har jag okej. Ja, det hoppar jag över det där. Just det, schemat undrar man alltid över. Det finns schema i TimeEdit som vårt schemasystem heter. Ni har säkert sett det där, det används på gymnasieskolor och det används lite överallt i grundskolor och sådär. Vi lägger in schemat där. Ni bör kunna räkna med att schemat finns tillgängligt 2-3 veckor innan kursstart. Det gör att ni som har barn på kanske dagis och förskola och sådär har lite lätt att planera och lämna scheman och sådär, som jag själv vet att man måste vara lite noga med. Men schemana, ja, några veckor innan kursstart så finns de tillgängliga i alla fall. Jag ska visa hur ni ska hitta det här nu på ett enkelt sätt. Nu har jag fått massa frågor av Jakob här, så det måste jag ju behandla såklart. För det första så gäller det någon fråga om det här med tillgodoräknande. Om man har läst ett ME 321, alltså webbteknik tidigare, måste man tillgodoräkna den då? Nej, faktiskt så behöver man inte göra någonting i det fallet. Har man läst den tidigare behöver man inte göra någonting. Man kan inte läsa den igen. Det enda man gör är när man ansöker om examen så småningom, så kryssar man i den, att den ska vara i sin examen. Men det blir ju naturligt då. Så att, nej, man behöver faktiskt inte göra någonting i det fallet om man redan har läst någon av kurserna som ni läser här. Just det, är det vanliga Skype man behöver eller Skype för business? Jag har inte hunnit sätta mig in i Skype för business. Saken är, vi har Skype för business, och jag tror att alla ni studenter har tillgång till Skype for business också. Det är ju Microsofts take på Skype efter de köpte upp det och slog ihop det med sin plattform, så har det väl blivit det som heter Skype for business. Vi kommer att reda ut det här. Det kanske är som så att vi kommer att köra med Skype for business, eftersom då har ni redan förmodligen konton där, kanske. Jag får återkomma med den frågan. Jag har bara kört med Skype tidigare, vanliga Skype. Men nu finns ju Skype for business, så att mycket möjligt att vi kommer att gå över där. Men då kommer ni att få reda på det, så att det behöver ni inte vara oroliga för. Men jag vågar inte svara på vad ni ska installera just precis idag. Mats kanske vet bättre här sen om en halvtimme. Hur ska ni hitta allting då? Som jag sa tidigare så kan ni gå in på LNU SC student och logga in där. Student. Jag kan inte det, eftersom jag är student så har jag inga kurser, så det kommer att bli helt fel. Men om ni loggar in där så bör ni hitta länkar till era kurser. Det är en ingång. Ni kommer dock att märka, tror jag, att ni kommer vilja ha en annan startsida. Om ni går till coursepress.lnu.se. Coursepress är det här liksom samlingssystemet som vi har byggt, eller kurswebbplatserna som vi byggde. Det börjar bli några år nu gammalt, men det håller fortfarande. Där hittar ni programportaler här ute. Så går vi in på utvecklare och utveckling och drift av mjukvarusystem till exempel. Så kommer ni till en startsida här på utveckling och drift av mjukvarusystems portal. Här har ni alla kurser i ordning. Årskurs 1, årskurs 2, årskurs 3, så som det ser ut just idag. Det är mycket möjligt att det blir någon förändring i årskurs 3 när ni kommer dit. Men vill ni då ha länken till grundläggande programmering, ja, då går ni bara in där, så kommer ni in på den kursen. Här kommer ni också märka att om jag backar. Hallå. Varför funkar inte allt? Okej, den funkade visst.
Om jag går in på Webbteknik 1 här till exempel. Det här är en kurs som inte ligger på vår institution, utan det här är en annan institution och de har lite annat upplägg. Så ser det lite annorlunda ut. Men ni hittar allting där i alla fall, och den är också öppen. Det betyder också att är ni lite intresserade, vill se vad ni ska göra nästa kurs, klientbaserad webbprogrammering, ja, men det är bara att gå in och titta och kika på hur föreläsningarna ser ut eller vad ni vill. Ni har alla möjligheter, det är ingenting som är stängt i det här fallet. Här på den här sidan finns också länkar till era scheman. Jakob har inte lagt upp det. Varför visar jag då Jakobs? Då går vi tillbaka och visar vi webbprogrammeraren. Jakob, får du lite bakläxa på det? Går vi in på webbprogrammerarna, då ser ni att då finns det länkar här till schemat. Så att går ni då webbprogrammerare 2017, ni är ju VP 2017 eller UDM 2017, ni som sitter här. Då bara klickar ni in där så ser ni schemat och då ser vi att jag ska hålla på till klockan 14 och sen kommer Mats här och kör 45 minuter kursintroduktion. De är lite bökiga de här schemarna. Jag ska göra en förändring här, ser jag på den här länken. Den har med alla anmälningskoder, vilket gör att man ser inte vad som står här. Där ser man vad som står, att ni har kursintroduktion i Webbteknik 1 klockan 10.15 på onsdag i sal ny 200. Och ny 200, oj, ska de vara där? Spännande. Det är en sal som ligger längst bort vid brofästets entré. Ungefär där ni gick in till Kalmarsundsalen. Där finns en sal som heter ny 200. Det var inte jag med på, men... Vi kommer att hålla till i den här salen i alla fall på våra föreläsningar, de som är gula. Jag ska snygga till det här, ser jag lite. Ni hittar era scheman här. Här finns också lite sådana här liksom bra ha-grejer att komma åt. Det finns sändlistor för e-post om ni vill skicka e-post till samtliga. Det kan ju vara att man vill skapa något arrangemang eller någonting. Jag rekommenderar nog Slack ändå till det, men det finns möjligheten. Det finns Katrins e-postadress och min fysiska adress om ni ska skicka in några papper och lite. Ja, här har ni liksom, det är en liten så här verktygslåda där det mesta finns på den sidan. Så börja leta där om ni söker någonting, så kommer ni nog hitta det mesta den vägen. Här finns också en länk till Slack om ni vill, så går ni in där. Kan visa hur det ser ut. Nu har jag ju skapat ett konto, ni kommer att behöva skapa ett konto. Här ser vi då en diskussion som har pågått mellan äldre kursare och någon ny student i alla fall om vilken dator man bör köpa och vad man ska ha för operativsystem och dittan och dattan. Då ser ni också att den här är skriven i den hashtag som heter VP, eller i den Slack-kanal som heter VP. Alltså det här är egentligen en kanal där webbprogrammerarstudenter kan diskutera och webbprogrammera saker. Ja. Är det olika, frågan var det, jag får upp olika scheman beroende på var jag går in. Är det olika tider eller är det bara att de ser olika ut? Då kollar vi på det efteråt så får du visa. Så bör det inte kunna vara, hoppas jag. Här har ni olika topics som ni kan bara prenumerera. Ni kan välja att gå med i olika grupper som ni tycker är bra. Ni är med i några från början. General är en sån här liksom allmän diskussion där alla studenter är med. Här är både engelsktalande och svenska studenter, så det kan bli lite svengelska i de här grupperna ibland. Här ser ni också att varje kurs har en egen sån här tagg. Så när ni nu läser 021 så är det lämpligt att gå med i den hashtaggen som heter 021 grundprog. Och så tar ni alla frågor som rör den kursen där i. Och där är Mats med och jag är med och handledare är med och sådär. Så att då sköter vi det där. Sen finns det, och jag vill bara säga det, just Webbteknik 1, eftersom den är lite speciell och inte ligger på vår institution så använder inte Rune Slack. Men det finns ändå en Slack-kanal. Och det kan vara bra för er att veta, alltså vill ni diskutera kursen kan ni göra det där, men Rune finns inte med där. Så att ni får inte svar från läraren, utan då får ni ta det i de forumen som han föreslår. Hur vet man vilken YouTube-kanal som strömmar föreläsningen? Och var kan man hitta inspelade föreläsningar? Ja, inspelade föreläsningar, det hittar ni alltid på... Just det, får jag backa. Kursens webbplats. Så om vi har till exempel introduktionsföreläsningen här nu som går i eftermiddag i grundläggande programmering, den kommer att läggas upp här. Just nu så är det bara en överstruken länk. Men det kommer att bli en länk till den här inspelningen.
På varje kursplats så finns det oftast en länk till var live-versionen går någonstans. Annars så ska det också alltid stå i schemat. Så om vi går in på schemat, nu går jag in på schemat för den här kursen, det kanske är det här du tänkte på. Om jag går in på schemat här för grundläggande programmering så ser det lite tommare ut. Och det är för att det här schemat gäller bara för den här kursen nu. Det gäller inte för programmet. Om man tittar på någon av de här tillfällena, som imorgon till exempel, klickar vi på den. Då ser vi länken här och då går vi in på den och det är där föreläsningen kommer att strömmas. Så att ni hittar alltid aktuell livesändning i schemat. Men sen finns det också på respektive kurswebbplats under /live om man vill. Och det finns ofta upplagt här i, ja ni ser här strömning, står det här föreläsningsströmning, så finns det upplagt en länk där. Ni kommer att märka att ganska snart, i alla fall på de flesta kurser ni läser, så är det samma YouTube-kanal hela vägen som vi strömmar på. Och sen när ni går upp i tvåan så kommer ni att byta kanal, för då byter vi ofta klassrum, så då blir det en annan kanal. Men det blir inga större problem. Det kan ju också vara bra att veta då att om man missar första timman på föreläsningen till exempel, då kan man fortfarande gå in på livestreamen och så kan vi spola tillbaka och så kan man kanske slå på dubbel hastighet och så kan man titta på första halvan dubbelt, då kommer man i fatt. Lagom in i halva. Nej, när det är en tredjedel kvar av föreläsningen så är man i fatt och så går det ner till enkel hastighet. Så det går ju liksom att laborera med det där, man är sen och sådär och titta i kapp snabbt och så. Så att det finns ju väldigt mycket fördelar med det. Men det går att göra i alla fall. Jag ska se om jag fick fler frågor från Jakob. Nope. Slack då som sagt. Jag tror ni kommer att greppa Slack rätt fort. Hur många har använt Slack innan? En del. Ja. Ja, ni som inte har gjort det, jag tror att ni kommer att känna det. Det kännas ganska naturligt. Det är liksom ett flöde av bara... Det är ju inte det här trådade diskussionsforum-stuket, utan det är mer ett flöde bara. Och så får man liksom svara varandra. Det går att skapa lite trådar och sådär inom diskussionerna också. Men vi tycker det funkar rätt bra. Du hade en fråga, eller du tog tillbaka den? Nej, okej. Okay. Jag bara tyckte det var en hand som var. Då ska vi se. Men titta, jag har till och med en fin bild här. Ja, men vad ni gör då? Ni går in på coursepress.slack.com, som jag sa. Här kommer ni att mötas av den här, att ni ska logga in. Men eftersom... ni inte har någon e-post, eller ni kan inte logga in med ett studentkonto här. Ni måste skapa ett konto på Slack. Då klickar ni på Create an account och där fyller ni helt enkelt i ett användarnamn och ändelsen på er e-postadress får ni ju här. Det är den ni har som student och när ni har skapat ett konto. Så ni skriver ett användarnamn ni har på kontot här. Skapa ett konto, då får ni ett lösenord och så vidare. Och sen är det separat för coursepress.slack.com. Sen när ni väl har gjort det så rekommenderar jag också att ta gärna, alltså för min del får ni jättegärna ha en bild som, så att man ser vem ni är. Det gör det lättare för oss att kunna identifiera, aha, det var det jag pratade med i salen precis och som har skrivit det här. Vi uppskattar ju jättemycket när ni har en bild på er själva så att då lär vi känna er snabbare. Men det ni får välja själva, ni får jättegärna ha en tecknad bild eller någonting. Men det är kul om ni i alla fall lägger in en bild så att vi kan identifiera er. För annars är det bara en tråkigt färgpattern på alla. Och det blir så svårt att koppla det till en person då. Ni får gärna ha tecknade avatarer, men ta gärna en bild också. Det underlättar, men ni behöver inte. Ja, och det var ju så här det såg ut då, som jag sa. Det finns, ska jag säga, Slack, det finns, den är webbaserad programvara, men den finns också att ladda ner som app till det operativsystem ni vill ha eller som en app till telefonen. Om ni laddar ner det till telefonen så rekommenderar jag er att lägg lite tid på notifieringarna, vad ni vill ha notifieringar om. För annars kommer ni bli helt vansinniga om ni har notifieringar på allt, för det kommer att plinga hela tiden. Så sätt det där liksom, att ni kanske bara vill ha notifieringar vid direktmeddelanden eller något sånt där. Och resten går ni in och manuellt kollar av då. För det kommer att komma ganska mycket text där i. Vi kommer också... på sikt att kanske använda Slack som chatt
vid föreläsningen också, så att när vi håller föreläsningen så kan ni ställa frågorna direkt i Slack istället för att göra det via YouTube. Vi håller på att jobba fram ett system där att det egentligen inte ska spela någon roll var man ställer sin fråga, men just nu så kör vi på YouTube-kommentarerna i alla fall just nu. Twitter och Facebook, vi jobbar inte speciellt mycket med Facebook i undervisningen, utan Facebook är mer liksom där vi publicerar visst material, det är mer en marknadsföringskanal. Ni får jättegärna följa både Linnéuniversitetet och webbprogrammerare och UDM på Facebook. Det hjälper oss såklart och er själva på sikt. Men ni behöver inte vara rädda att det kommer grejer på Facebook liksom som ni missar på något sätt om ni inte är med där. All den informationen har antingen publicerats på programmets hemsida eller på kursernas hemsida tidigare, så att det är inget nytt direkt där. På YouTube, som jag sa, har nu skrivit icke-officiell chatt, använd Slack. Det blir nog så småningom, ni kanske inte är där riktigt ännu. Ni kan hitta alla de här, om ni vill så finns det en snabblänk, CoursePress.nu/live, då hittar ni en listning på alla våra YouTube-kanaler där, om ni vill. Så har ni dem samlade. Det är ju sådär numera att man måste ha ganska många följare på en kanal innan man kan döpa den till något vettigt. Annars får man bara en slumpgenererad URL. Jag vet inte om det är 1500 följare eller något sånt där man behöver för att kunna döpa om sin kanal. Så det är nog bara webbprogrammerare, för den skapade vi tidigare, som har en snygg URL. Annars är de ganska skräpiga URL. Men ni kan gå in på den adressen så har ni dem listade där. Adobe Connect. Jag säger inte så mycket om Adobe Connect för att vi inte kommer använda det. Men det jag kan säga däremot, om vi ska hålla någon form av så här. Jo. Det här gäller inte bara Adobe Connect, det gäller liksom rent allmänt hur vi förhåller oss till när man chattar liksom under föreläsningar och sådär. Jag menar, på campus så är det inte helt okej om ni börjar prata kors och tvärs över rummet när jag står och föreläser, för det blir väldigt svårt för mig att fokusera när folk sitter och pratar med varandra. Man kan givetvis viska någonting och sådär, men man kanske inte sitter och pratar. På samma sätt vill vi nog att vi förhåller oss till exempel Slack under en föreläsning. Alltså, ni får jättegärna använda Slack och ställa frågor som är relaterade till det som diskuteras just nu på föreläsningen. Det där gör att då kan vi lättare fånga upp frågor också. Börjar ni diskutera hundar och annat liksom under föreläsningen, så blir det väldigt svårt för den som föreläser att filtrera ut vad som kan vara relevant att lyfta för hela klassen och vad som bara är allmänt skitsnack. Liksom. Däremot när det är rast så får ni gärna snacka på om vad som helst, även i Slack. Liksom. Det spelar ingen roll. Men försök hålla det till ämnet under tiden föreläsningen är. På sikt så, vi har studenter som har skrivit en ganska snyggt interface för att liksom ställa frågor i Slack, att man helt enkelt lägger till en slash frågetecken före sin fråga, så på sikt kommer det att dyka upp på en snygg skärm i salen och sådär. Vi är inte riktigt där ännu, så att då får vi vara lite försiktiga hur vi använder. Givetvis är det som så att vi inte, alltså när ni nu befinner er i Slack, så är det vårdat språk som gäller, vi tolererar inte kränkningar. När ni är där inne, så även om ni har ett anonymt användarnamn, så tänk på att e-postadress är knuten till de kontorna, så det går alltid att spåra vem som skriver liksom vad. Så att vi vill ha liksom ett vårdat språk, inga personangrepp och alltså allmänt hyfs i Slack. Vi har inte haft några problem med det på flera år, så att jag hoppas vi undviker det nu med. Däremot kan det bli lite på YouTube, har vi märkt. Speciellt när vi streamar på engelska och det är många som hittar inte vår kanal, då kan det komma in lite troll också som försöker ställa till det. Så det är därför vi försöker gå ifrån YouTube-chatten som en officiell kanal och försöker köra på Slack på sikt istället. Programwebben har jag pratat om. Det var de här där ni hittar liksom en översikt om de olika programmen. Ni når dem på de här adresserna webprogrammer.se/student eller går via CoursePress och länkarna. UDMDevOps.se/student finns också som en länk för er som läser utveckling och drift av mjukvarusystem. Det är rätt bra så här liksom startsidan nu i början. Vet man inte var man ska börja kan man alltid gå in där och så kan man, aha, det var den där kursen jag skulle läsa nu, och så går man in på kursen och sen hittar man vidare därifrån. Det kan upplevas som ganska mycket så här information i början och mycket ställen att hitta information. Men jag upplever att efter några veckor så brukar inte studenter ha några som helst problem att hänga med, och de flesta är väldigt nöjda med hur det här fungerar, kanske gentemot att man har upplevt Moodle tidigare där det har varit ganska liksom svårarbetat, så är det här ganska enkelt att ta till sig och det funkar på alla
plattformar hyfsat. Ja, ska jag inte säga, för jag har inte orkat göra någon. Det är faktiskt ingen mobilanpassning på just CoursePress tema. Kan ju vara kul om någon student orkar ta tag i det någon gång och göra ett nytt tema till det är WordPress som ligger i grunden för er som vet vad det är. Så det är egentligen bara ett tema som behöver göras där och styras upp lite. Men vi har fått prioritera andra saker tyvärr, så att jag inte hunnit med det. Och vi får se hur länge CoursePress i den här versionen lever kvar. Vi har någon form av filosofi om ett helt distribuerat system där vi inte egentligen behöver ha den här centrala punkten, utan vi använder tjänster som Slack, YouTube och så vidare, GitHub framförallt kanske, som får binda ihop allting. Vi får se. Ni kommer märka att det första steget tar vi redan här klockan 2. Har jag mycket kvar? Nej, som jag sa, ni hittar det mesta på programwebben. Jag vill inte säga så mycket mer om det. Det som ni nu kanske bara, mycket information, vad måste jag göra, var ska jag börja? Ja, det är den här enkla checklistan ni har denna veckan. Ni märker där att ni kommer aldrig att sitta där igen, va? Eller? De där platserna, det är ju inte guldplatserna direkt, man får böja sig lite för att se. Den här veckan så ska ni själv registrera er på kurserna på LNUS student. Det är det här jag har tjatat om. Se till att registrera er på programmets hösttermin på webbteknik 1 och grundläggande programmering. Fast nu sa nog Katrin att det gick upp och registrera sig även på läsperiod 2s kurser. Alltså de som heter klientbaserad webbprogrammering och grafiska verktyg. Så tänker ni följa programmet så kan ni registrera er på dem också redan nu om ni vill. In och registrera er på allt som ni kan. Det är viktigt. Se till att bocka av den. Ni ska se till att titta på de här introduktionsföreläsningarna. Ni som sitter här har bevisligen gjort det om ni inte har sovit. Men de kommer upp också på länkas lite överallt så ni inte ska missa dem. Ni ska delta på de här kursintroduktionerna. Nu klockan 14:15 kör vi grundläggande programmering. På onsdag klockan 9:15 så kör vi webbteknik 1. Då är det viktigt att ni är med på dem, för de startar så att säga de två kurserna ni läser nu det här första 10 veckorna eller 9 veckorna. Jag skulle vilja, jag har skrivit det där, precis. Gå in i CoursePress eller LNUSE, där kan ni också redigera lite profilinformation. Det är inte så viktigt längre eftersom vi har gått ifrån CoursePress som ett diskussionsforum, så skit i det om ni vill. Men, nej, ja, det finns en annan sak. Mats kommer att prata om det. Ni ska fylla i en sak i CoursePress, men det kommer Mats till. Däremot, gå med i Slack och se till att snygga till er profil där. Det är ingen nackdel om ni skriver ett förnamn och efternamn där också. Det är lite beroende på hur ni vill kommunicera mot oss. Vill ni vara lite hemliga sådär, så behöver ni kanske inte skriva förnamn och efternamn. Ni får bara vara beredda på att ibland kommer vi kanske tappa bort er, att ni har frågat grejer, och så kommer inte vi veta att det är ni, för att vi kan inte mentalt koppla ihop er profil med vad ni har skrivit. Men vill ni vara hemliga så får ni det. Men skriver ni ett förnamn och ett efternamn där, så underlättar det jättemycket för alla lärare, för då kommer de att ha lättare, inklusive mig, att lära känna er, och det är aldrig en nackdel, tycker jag, men ni får välja själva. Det är det ni behöver göra den här veckan. Det är inte så fasligt himla mycket. Jag kanske var med på Speaks grejer också, det kan ju vara kul. Sen kommer ni att få uppgifter i de här kurserna såklart, och börja igång med dem. Men för programmet skull är det inte så himla mycket att tänka på just nu. Det är de här bitarna. Vi har några minuter, typ 10, 5. Ja, 9 minuter. Så jag har liksom tid för lite frågor eller någonting sånt här som ni funderar på nu. Det kan vara allt mellan himmel och jord. För det första, japp. Jag skulle kunna köra, för jag är helt ny med det. Men jag tänker så här, om man sitter liksom i ett gäng tillsammans och ska skriva grejer och göra uppgifter och så vidare, då känns det som att det kan bli helt likt. Japp. Ja, men det är en jättebra synpunkt. Jag repeterar den för micken. Frågan är alltså, om man är helt ny på programmering så känns det som att man kanske vill sitta tillsammans en grupp och lösa uppgifter. Ja, gör jättegärna det. Vi uppmanar er att liksom försöka jobba på det sättet. Jaha, de gick. Problemet då kan ju bli att man löser uppgifterna på samma sätt, ganska likt. Speciellt i början när det är väldigt, väldigt begränsade uppgifter. Man skriver 3-4 rader kod. Kanske inte går att skriva det där på så många olika sätt. Det viktiga ni tänker på i det fallet är att ni skriver i kod själv. Ni får jättegärna sitta och diskutera problemen, rita liksom på papper, använd whiteboard i salarna, rita, fundera, klura.
Men skriv ner bokstäverna själv och skriv det själv, för ni lär er på att, att själva skriva, så att ni inte bara kopierar det från någon annan. Sen kommer det att vara så i början att det, ja, men det kommer att vara lite likt. Men se till att ni inte får ett system som gör att ni alltid liksom blir alltid blir likadant. För det kommer det inte att bli. Även om ni sitter och diskuterar så kommer ni att ha er egen. Alltså, jag delar lite kod för oss som har, jag läser så förbaskat mycket kod från studenter, så att vissa uppgifter har jag läst tusentals liksom exemplar av. Och det man upptäcker, det är precis som, alltså en litteraturvetare kan ju läsa och analysera en text och se att ja, men det här är nog skrivet av den här författaren, för man känner igen liksom, det är engelska. Men man känner igen hur meningsbyggnaden är, man känner igen liksom på skrivsättet, så ser man vilken författare det är. Vi kommer lära känna er på samma sätt. Alltså vi kommer att se när vi tittar på koden att ja, men det här är du som har skrivit det här, eller det här är du. För ni får er personliga stil. Och om ni helt plötsligt, det är ganska onaturligt att två personer har exakt samma stil hela tiden, alltid. Då är det något som är fel. Så att skriv gärna tillsammans, och det kommer jag att bli liknande lösningar. Var inte rädda för det i början. Bara se till att ni själva liksom skriver, och ha lite integritet där själva också, att bara nej, men om någon sitter och pushar, ja, men du skriver så här, sen skriver du så, ja, men vänta, jag vill testa själv liksom och göra först, och sen kan man ta diskussionen när man har försökt. Så ni kommer att falla er naturligt, men det är jättebra om ni sitter och jobbar på det sättet. På distans, det är lite svårt, och det vill jag också säga, det här med campus och distans, det är självklart så att det finns fördelar med att läsa på campus, finns fördelar med att läsa på distans. Det är inte helt rättvist. På campus så kommer ni att ha fördelen av att ni kan sitta tillsammans och diskutera. Så är det. På distans så kommer man att ha fördelen av att man kan sitta i Japan och plugga. Man kan sitta i USA. Man kan plugga när man vill. Det är också en fördel. Det är inte samma fördel, men de olika studiesätt, alltså de olika formerna har olika fördelar. Det ni kan veta är att det är exakt samma utbildning. Ni får samma information, ni kommer att ha samma lärmål, allting är liksom, en distansutbildning är inte på något sätt mer eller mindre värd än en campusutbildning, det är precis samma utbildning. Sen visar det sig att distansstudenterna, de går ut, kommer att vara lite bättre på att senare jobba på distans, vilket blir vanligare och vanligare. Alltså att man är van vid det distribuerade och självständiga sättet att jobba på, vilket gör att man passar bra i team där teamet är distansbaserat och kanske splittrat över flera kontinenter och så, för man är van vid arbetssättet. Medan ni på campus, ja, men ni kommer ju utveckla den här förmågan tillsammans och socialt, och ni kommer troligtvis i mycket större utsträckning starta nya företag tillsammans. Vi har ju tvåorna, vet jag inte om någon har startat företag ännu, i trean så är de igång med gamla studenter och det är mycket företagskultur och företag som är inne och stöttar de studenterna och anställer dem och sådär. Det är en jättefördel att vara på campus, för att ni kommer komma in i den miljön, nästan lite så här startup-miljö. Det får ni på köpet. Distansstudenter och andra fördelar. Så att det skiljer lite, det gör det där. Har alla någonstans att sova i natt? Bra. Om ni inte har det, så se till att hjälpa varandra, att erbjuda soffor och sådär i början. För det är alltid lite sådär när man kommer till en ny stad, det kan strula med lägenheter. Var inte rädda att fråga varandra. Var inte rädda att ta kontakt med Spik. De kan ställa upp och hjälpa er om ni inte har hittat någonstans att bo. Sen finns det ju den här bostadsgaranti och sådär, så att ni kommer att hitta en bostad. Men just nu de här veckorna i början så brukar det vara lite kaosartat att hitta någonting. Och man vet oftast inte, en ny stad, man vet inte var man ska bo och vad som är bra och vad som är nära vad och sådär. Men det där brukar ge sig under hösten. Då ska vi säga att det finns ett skillnad. Okej, jag ska kolla upp den där skillnaden. Det finns en skillnad om man går in på schemat VP 2017 jämfört med om jag väljer schemat under grundläggande programmering. Jag hinner ju kolla det nu. Då gör vi det. Var det den skillnaden du hittade med? Det här gäller ju kursen då. Och i den här kursen har vi kursintroduktion, föreläsning, handledningspass denna veckan. Om vi däremot går in på webbprogrammerare, går den vägen, och det var campus jag tog, va?
introduktion, föreläsning, föreläsning, ja då ligger det bara en handledning där och ingen där. Och det här är för att den där handledningen då, den låg på distans och nu gick jag in på campus. Så byter jag schema här och går in på distansschemat så var det konstigt. Jag måste kolla upp det, jag måste ha länkat fel på en av de här. Ja, jag ska kolla det absolut. Det borde gå ihop sig, totalen borde bli samma av de här. Det finns nämligen bara inlagt en gång så det är inte, alltså, det måste vara jag som har länkat fel till en av dem. Vad ni ska lita på i första läget nu, det är den här schemat på kursen. För denna kursen och Runes kurs, han bör ha ett schema där också. Men det där ska uppdateras så att det blir rätt. Jag ska fixa det så fort som möjligt. Ja, fler frågor? Vilken program kommer vi jobba mest med? Vilket program kommer vi jobba mest med? Tänker du programspråk eller tänker du utvecklingsmiljö? Okej, programmeringsspråk. Läser ni webbprogrammerare så kommer ni framförallt att jobba med JavaScript i början i alla fall. Och även känna på C-sharp och så småningom Java. Läser ni utveckling och drift av mjukvarusystem så kommer ni att börja med JavaScript nu men kommer ganska raskt att gå över till Java. Men även få repetera era JavaScript-kunskaper, ni kommer ha dem lite parallellt. Så lite beroende på. Men mycket JavaScript för alla. En del Java. Ganska mycket Java för utveckling och drift av mjukvarusystem. Lite C-sharp och lite annat för. Man kan säga så här. Under första året så är det mycket fokus på programmeringsspråket. I årskurs 2 och 3 fokuserar vi bort från språket och fokuserar mer på problemen. Vilket gör att ni kan lösa de här problemen i vilka språk ni vill. Många väljer att fortsätta JavaScript av webbprogrammerarna medan andra vill utmana sig att testa Python eller Java eller C-sharp eller Haskell eller ja, vad som finns. Liksom. Där har man mycket större friheter. Så att, årskurs 1 fokus på programmeringsspråk och årskurs 2 friare. Är det något ni vill lära er av språk så kommer ni ha alla möjligheter att göra det om ni vill. Så kan jag säga. Jag ska se, jag har nog fått fler frågor här, inser jag. Kan förklara schemat, grupper och kurskoder och så vidare. Ja, det där kommer att förklaras på kursintroduktionerna. Kort och gott kan man säga att de här översta här, NG, UDM, bla bla bla, jag ska försöka ta bort dem för de är bara irriterande och i vägen. Det är så här interna antagningskoder som ni egentligen inte behöver bry er om. Det är vilka som läser kursen. I det här fallet är det både UDM och VP och därför är det så många här. Och i vissa kurser kan det vara ännu fler. Grupper och så vidare, det tas upp i varje respektive kursintroduktion så det väljer jag att inte nämna här. Jo, ni har någonting, vi kan titta. Ni bör ju ha samma schema ungefär alla den här första veckan så att jag tror inte det spelar någon roll om vi är... Ja, vi kan ta VP, vi tar den där får vi se. Ja, imorgon är det en liten lugn morgon, ser det ut som va? Ni har ingenting förrän vi kör föreläsning 13:15. Den där gula är en föreläsning. Japp. Så det är föreläsning med Mats i den första grundläggande programmeringskursen då, klockan 13. Men ni har en lugn förmiddag, så kan vi säga. Men här tycker jag, passerkort, Slack, jag tror ni kan fylla den om ni vill. Se till att orientera lite i stan och sådär. Inte för lång sovmorgon, se till nu att komma upp där vid 7 eller vad det var Britt-Marie pratade om. Så ni är med i matchen hela vägen, oavsett vad ni gör ikväll. Nu har det pipit till igen. Kommer det att finnas specifika datum då man får träffa företag i framtida skede av kursen och kan vi distansa få vara med på campus om ni vill? Bra. På distans är ni alltid välkomna till campus om ni vill. Vill ni dyka in på en föreläsning? Jag vet att många distansstudenter bor i närheten men man av personliga skäl kanske man väljer att läsa på distans. Men ni är alltid välkomna att dyka in. Det är inga problem. Vi jobbar ganska mycket med företagskontakter inför projekt och exjobb i årskurs 2 bland annat. Då vi har en företagspitch där företag får presentera sig inför studenterna. Och sen har vi lite matchmaking där man får hugga tag i ett företag man tycker är intressant om man vill genomföra projekt med dem eller exjobb. Vi har också grupparbeten med företag inblandade. Ni kommer att dyka in gästföreläsare
säkert redan i höst kommer ni att börja träffa på gästföreläsare som kommer att prata om något specifikt och också presentera sina företag. Det kommer att vara ganska mycket företagskontakt. Jag har inga speciella datum lagda ännu. Det finns ett antal evenemang planerade. Stora IT-kompetensdagen är en sån här där vi kommer att bussa studenter från Kalmar till Växjö där det är ett stort arrangemang kring företag. Det kommer ni att få information om. Jag kommer inte ihåg datumet i huvudet, men jag för mig till november någon gång. Peer instruction, dum fråga kanske, men vad betyder det? Ja, det är ingen dum fråga alls. Vi kommer att presentera begreppet peer instruction när det är dags för det. Men i korta ordalag så är det en interaktiv föreläsning. Ni svarar på frågor med hjälp av mobiltelefoner eller dator, anonymt. Beroende på resultatet av frågan så kommer olika saker att inträffa på den här föreläsningen. Och ju mer pålästa ni är, desto snabbare och smidigare går den där föreläsningen, kort och gott. Men ja, det är en liten speciell. Det finns forskning som den här baserar sig på forskning där man har visat på att studentresultaten går upp ganska väsentligt när man använder den här metoden, så därför testar vi den. Men det är först ett antal veckor fram och ni kommer få reda på hur det går till. Det jag kan säga om peer instruction nu, det är jättebra om ni kan vara med live. Oavsett om ni är på campus eller sitter på distans. Men det är bra att vara med där och då. En peer instruction ger inte speciellt mycket att titta på i efterhand. Så att om det är något ni ska vara med på så är det väl de tillfällena. En föreläsning kan man alltid titta i kapp efterhand, men en peer instruction är värre. Då ska jag inte fortsätta längre, för nu tror jag snart att vi ska sätta upp lite här för Mats som säkert står och trampar utanför. Gör du det, Mats? Nej, han är sen ner. Han kanske sitter och lyssnar på mig och så kommer han när jag slutar. Det kan ju vara så. Bra, vi gör så här. Vi tar 12 minuters rast ungefär. 11. Sen fortsätter vi på den här kanalen för er på distans och i den här salen för er på campus.